till och med gifta och grejer. Det är väl klart det är fan det är ditt ansvar att hålla koll på din fruga det. Men alltså Johnny för helvete. Jag har inte tid som fan, du är både polis och gift. Jag menar, du har dubbelansvar till mig. Ja, fy fan. Vad är det problem med äktenskapet? Än? Nej, men han kärring ska tydligen. De har hittat hennes skor och mobilen vid piran, vid havet. Har du, borta. Har du dumpat ner i havet? Varför blir du tyst? Ja, för jag är inte på humör, Jukka. Vet jag bara fifflar med. Är du förhörd kring det? Kring vad? Ja, vad befann du dig igår? På polisstation. Vet du om att den överlägsna majoriteten i fall där det sker modigt äktenskap så är det den motsatta parten som lever som oftast är gärningsmannen. Ja, men snälla! Det är faktiskt sant. Det är statistiskt bevisat. Det är faktiskt, det kan jag som har två avhandlingar säga, och det kan jag säga utan att en kvinna står här. Ja. Det är faktiskt. Nej, nu är nog. Det ska nej, du ska ingenstans. Du får säga vad du vill. Ja. Va? Ja, alltså den första personen man hör i samband med sådana här ärenden är ju det här. Men det här vem är det här? Ja, han ska ta en bild till sin legitimation. Vad fan är det här? Varför har han kallat somna utanför skjortan för? Det är typ moden efter tiden. Ja, men snäll. Nu för tiden. Stureplan inte heller. Ja, kontoret, Walker. Ja. Nu. Ja. Varför du rullar med? Ja. Mm-hmm. Vad fan som händer? Ja. Jag tror att jag har dumpat Klara i sjön. Är följ med nu hemma. Mm-hmm. Du. Ta fan aldrig slut kring dig alltså. Nu jävlar. Gått ner i vikt, Jukka. Walker, det där är ju jävligt onödigt sagt. Att säga att vi tror att du har dumpat Klara i sjön. Det är det ni gör. Nej, det är det inte. Så här va, det är det här som gör att du är sån jävla rötten polis. No. Polisen jobbar med statistik. No. Och det betyder att när du går in i en utredning och misstankar så går du på det statistiska först och främst. No. Och in i statistiken, när en person i ett förhållande försvinner, eller då antingen försvinner eller till och med återfinnes död, så är det oftast mannen då alternativ kvinnan i det förhållandet som är gärningspersonen. No. Därav så är det så här att när då en person försvinner på det viset så det första man gör det är att höra motsatt part. Förstår du? Ja. Jag är med. Det är bara köra. Så det är jävligt onödigt att säga att vi tror att du har dumpat Klara i sjön. Ja. Statistiken visar att du kan göra, har gjort det. Du går direkt i försvarsposition utan att vi ens har tittat på konkreta fakta. Och det är ju oerhört anmärkningsvärt. Ja, just det. Jukka, nu är det så här. Du har inte varit här de senaste veckorna. Nej, jag kan ta någon jag har två ögon och kan läsa kan jag göra. Ja. Men du, det är inte en eller andra när du har varit borta, kan jag ta dem för dig. Ja. Säg va, nu lönar vi ner oss på alla framträdare. Pulan, tack så fan. Sven Ingelsson fick jag läsa någonting om som att han liksom kommer fram och vara den där som är bookman, det så kallade. Alltså han har ju alltid varit en stor jävel den gubben. Jag har ju känt honom i många år va. Men inte fan trodde jag att han åkade på till något sånt va. Nej. Det tror inte jag heller. Men sen är det väl inte det helt bevisat. Det är hans ord va. Vi behöver ju fortfarande ha tekniskt bevisen som styrker det. Ja. Klara, har hon fått reda på att det var han eller? Hon var med. Ja. Okej. Okay. Så att hon har den informationen då. Nu har vi alltså då misstankar då att hon har fått höra detta och nej, detta hon har fick alltså inte höra. Påverkat hon henne så gravt att ja. Hon jag har läst rapporten. Ja, jag läste rapporten. Ja. Jag beklagar. Alltså det gör jag verkligen. Men ska du jobba som polis Håker, så får du tänka som en polis här. Då får du alltså gräva bort de här personliga grejerna nu. Hur tror du? Ja. Och rent polisiärt så är det så här va? Klara har precis fått ett besked som kan vara väldigt förödande för henne. Förmodligen så mår hon väl inte jättebra med tanke på omständigheterna. Och när man då hittar det som man hittar där så är det absolut det man kan tänka sig det som ni precis utrett med dykare, inte sant? Ja. Ja. Och man har ju inte då påfunnit någonting så vet jag fått reda på. Nej, de hittar inte på båten heller där. Tack mycket. Andas som att ut då.
Om hon nu har gjort det. Ja, och då kan vi fortfarande inte då anta att hon är död heller, utan då kommer vi utgå från att hon fortfarande är försvunnen. Och enligt rapporterna då så är ju fortfarande du en av de sista som då ska ha sett henne. Ja. Intressant. Och när var det? 22.10 på polisstation. I under gårdagen. Ja. Okej. Okay. Och vad är det som sker där? När, var och hur är det du tappar bort henne? Det här va. Jag och Klara åkte in till polisstation. Skulle snacka med, eller husse var här. Stod och diskuterade lite med honom. Jag försökte prata med Klara med tanke på trauman och allt hon har varit med om. Då säger hon till mig, jag är jävligt trött så jag tänkte åka hem och lägga mig. Och det är oftast vanligt. Det brukar hon säga till mig. Jag sa, jag hänger med dig då. Utan nej, det behöver inte jag. Jag ska gå och lägga mig så kan ni reda ut det. Så du menar att det är jävligt vanligt att hon är trött och vill gå och lägga sig när hon är trött? Nej, nej, det är inte så. Jag. Men det är ofta i... Ja, skitamma. Hon väljer att gå iväg. Jag går efter henne och säger, är du säker på att den ska följa med dig? Så jag är säker. Så stannar hon upp. Kollar mig i ögonen kanske 5 sekunder. Sen så säger hon att hon älskar mig. Jag svarade tillbaka. Jag säger att hör av dig till mig när du kommer hem. Klar. Vad var detta exakt? Det var ju lobby på polisstation. Har du några ålbitrat eller? Husse. Ja, och märkte du något avvikande kring... Då tillägg där. Hörde husse hela konversationen, ja eller nej? Inte i lobby. Inte i lobby, så han hörde innan. Han hörde när vi såg och pratade med honom. Och han såg henne lämna. Det tror jag, ja. Ja, jag tror. Okej, då vet vi inte det. Men okej, hörde du något annorlunda kring henne? Fick du någon obehagskänsla eller var det en helt vanlig jävla kväll där det varit lite mycket? Jag fick känslan av att hon, eller inte känslan, hon var jävligt ledsen. Ja, men det är väl klart. Det är förståeligt, ja. Så att det var väl det i så fall. Hon var lite tillbakadragen och sådär. Har din kännedom, har Klara varit alltså suicidal eller vad det heter? Suicidal? Nej. Ja, just det. Så betonas det. Nej, okej. Okay. Har hon... kunde hon då, om det då är Klara, om den här jävla, vad heter den här snubben som är den här galningen som alla pratar om hela jävla tiden? Ja, Boogeyman, Sven Ingelsson. Ja, köpte hon att det var han? Alltså fick hon det kapitlet bakom sig? För jag har ju läst de här jävla rapporterna. Ja, hon var i chock, men han sa ju till henne hela tiden att, ja, full... lägger sig alla pusselbitar på plats nu, stod hon och sa. Förstår du vad det är som har hänt, sa han till henne. Uh-huh. Hon var lite, hon var i chock och visste inte riktigt vad hon skulle svara. Hon var ledsen. Okay. Har ni en gemensam bostad? Vi senaste bilstunden där från bilfirman, så den förföljde av bilar. Åkte hon dit, vet du det? Hon åkte in, hon var inte där hemma när jag kom dit. När du kom hem, hon sa att hon skulle åka hem. Ja. Och hon var inte hemma när du kom hem. Precis. Vad gjorde du då? Jag pratade, Leo Block var instämplad igår tillsammans med husse. Det var de två sista, tror jag. Så jag snackade lite med dem. Frågade vad vi skulle göra. Hur vi skulle gå tillväga. Och det var väl lite som Jack sa. Som de sa. Att, eller, vi snackade även med Bengan om det. För Bengt och sjukan och husse har känt Klara väldigt länge. Längre än vad jag har gjort. Och enligt Bengt och husse så misstänkte de att hon vill nog bara vara ensam. Hon har varit med om mycket, så det är förmodligen det. Kan vi få assistans på den senaste bilstölden? Och de tyckte att vi skulle vänta då tills idag. Det var ju då jag fick besked från Ella om att de hade hittat den här contenden som vi fick låna av polismyndigheten. Vad var det de tyckte att de skulle vänta med? Mycket tacksam för framför den timmen. Jag frågade om vi skulle göra en telefonspårning på henne. Okej. Okay. De ville att vi skulle vänta, för det kunde lika väl vara så att hon bara ville vara ensam någonstans. Okej. Okay. Hon hade en hotbild i det här, va? Hon hade en hotbild i det här, va? Ja, det var ju tills Boogeyman
Ja, det blev som det blev med han. Men det jag tänker på, det är i så fall de här shades. Alltså, ja, det kan nog man hoppa. Jag tänker så här, att det finns ingenting i de här utredningarna som styrker att det skulle... Alltså, det finns ingen teknisk bevisning presenterad som styrker att det skulle vara då Sven Ingelsson. Det enda som finns är ett jävla ord. Och om ni köper det rakt ner i halsen, då kan ni... Då kan vi lägga ner den här jävla kåren, va? För att alla vet att jag kan också säga att jag är bogeyman och hoppa ner för ett stup, va? Det förändrar ingenting i utredningen. Så att om ni har utgått från att den här personen, att nu är hela hotet avskrivet och ni väntar med triangulering, då är det ju skandal för helvete. Det brukar jag säga det här, va? Kort och gott. Det är att... Ja. Finns det någonting som hände här som ni inte har berättat som då rent tekniskt kan bevisa att det som Sven uppges varas faktiskt stämmer? Alltså jag kan berätta lite kortfattat om vad som hände. Sven Ingelsson ringde upp mig igår och så säger han att han har blivit utskriven från sjukan av någon rysk doktor. Och han låg inlagd på sjukan med ett öga och hade... Det var ju några organ, jag kommer inte ihåg vad han sa att det var, men det var några organ som inte han hade kvar. Han säger att han lät helt okej, men han ber mig väcka Klara, få henne och ringa honom liksom. Så jag gör det, Klara ringer upp mig, jag åker och hämtar henne i contendern. Sen så ringer hon upp Sven. Sven ber oss åka till busshållsplatsen, och där var urtjänst då från min del. Han ber oss hämta honom vid busshållplatsstationen, om man ska säga, som är precis tvärs över gatan från Elvira. Och där så står han med en silvrig baler. Och så säger han att, vill ni veta hur allt det här gick till? Vill ni lösa det här? Då måste ni lyssna noga på mig. Men vänta, jag får bara avbryta det där så att vi liksom inte glömmer bort vissa detaljer här, va? Ja. Så vet jag kan läsa i händelserapporterna och grejer och PMs och allting kring allt detta. Så finns det bevis på att Sven Ingelsson liksom har blivit av med sina ögon. Ja. Hur fan kan han köra en bil? Kan vi få position på den sista billarmet där? Ja, det var inte båda ögonen, det var ett då. Just nu från Karlsson. Okej, jag fick indikationer på att det faktiskt var båda. Nej, det var ett då. Jag... Har vi avgiftsväl på er? Ja. Enligt Bogeyman då så räddade jag ett öga från Sven. Just nu är det bara en bild som är med också. Helikoptern som har fått... Det du säger är att han ska ha slitit ut ögat på sig själv då? Jag kommer till det. Får jag bara fortsätta? Ja, fortsätt. Jag vill bara liksom hoppa in lite där och då så vi liksom inte missar och liksom får en helhetsbild, va? Ja. Men så att... Och det som du nämner... Med att han bara hade ett öga och han körde bilen. Det tyckte jag och Klara var jävligt skumt. Så Klara tar ratten istället. Det skulle kunna ta som finalen, klassiken bakom oss. Och han, under den här, eller innan vi hoppar in i bilen, så ber han oss ta bort all elektronik som vi har på oss. För att vi kan vara avlyssnade från den här bogeyman. Så att då lägger vi in det i contender. Jag hade en komrad och en mobil som jag la in i contender. Och Klara la i sin mobil. Vi hoppar in i Silvia Balen. Vi åker upp. På västra motorvägen, ganska alltså direkt väster om militärbasen, var en gravsten med 8 bänkar på. Och jag frågade vad vi gjorde där. Han berättade att det var någon gammal mekaniker som låg begravd där, om inte han skämtade om det. Och i samma händelse så pratar han då som bogeyman och så tar han upp en pistol och riktar den mot mig. Och säger och snackar liksom på bogiska, vad fan ska man säga? Kan du försöka härma det bara så jag får ett intryck? Åker någon på senaste larm där de motsvarar? Ja, det blir svårt, vet du. Positivt. Vi vill ha ett försök för att hålla. Ja, jag tycker det faktiskt. Ja. Do you remember me? Jaha. Alltså, du har ju Pokémon och så läfter ditt och inte Mickey Mouse. Ja, men det var något i den stilen. Ja. Tidigare har vi hållit avstånd och nu verkar de bli väldigt särgångar. Ja, vi kan väl fortsätta då. Ja, så att då riktar han pistolen mot mig. Klara blev väldigt chockad och frågade vad det handlar om. Och i den händelsen
så blir han mig gå sakta bak med ryggen mot han, för han ska lägga in en handfängsel medan han riktar pistolen mot mig. Så jag backar bak, gör som han säger. Han sätter handfängsel på mig, han sätter handfängsel på Klara. Jag har en fråga bara, förlåt. Var du i polisuniform i det här tillfället? Nej. Du var ur tjänst? Ja. Okej, och all din utrustning, den var inte med i det här tillfället heller, utan den var inlagd? Jag hade en SIG Sauer på mig. Varför då? Jag har fått det godkänt av Ella bland annat, och jag vet inte vem hon har snackat med, Per eller vem. Okej. Per och mig. Ja. Ja. Så då står han och, det är ju specifikt till Klara han berättar de här grejerna till. Och säger att, ja, Klara, jag har försökt gjort det här i 3 år. Det är inte enkelt att dra ut ett öga på sig själv och göra det som jag har åstadkommit med mig själv. Men 3 år har jag hållit på med det här och det är ingen som har förstått. Och jag har lagt upp det här framför er ansiktet om vem det kan vara. Det har varit framför er hela tiden och massa sådana grejer. Så. Och Klara var i chock. Jag var i chock. Han ber oss hoppa in i den silvra balen som han skjutsar oss upp under bron som är precis innan Paleto på Västra. Där ligger en helikopter gömd i buskarna som han drog ner buskarna och grejer så att man fick syn på den. No. Han ber oss hoppa in i den. Han skjutsar upp oss till Mount Chiliad. Och uppe på Mount Chiliad så finns det en liten bro kan man säga som sticker ut från kanten och så ett stort jävla stup utanför. No. Och jag känner ju igen det. Han tvingade mig dansa och göra massa säljud och grejer på den. Så att han ber mig visa vägen till den. Klara och jag är fortfarande i chock. Vi säger inte så mycket. Och sen står han och pendlar mellan den här rösten som jag härmade och Sven då. Så att det verkade som att han inte mådde bra, va? Och då la jag märke till det här och tänkte att okej, om jag försöker få tag i Sven så att säga, så kanske han förstår att han inte ska utsätta Klara för det här och inte mig heller. Mm. Så då försökte jag liksom få tag i Sven i den skallen, om man säger så. Vilket halvt lyckades. Han pendlade som så, han bytte röst och sådär. Och säger samma, så han frågade om vi hade några frågor. Vad han har utfört saker, vad han har gjort. Och sen till sist, och vi hade inga frågor. I stort sett. Och till sist och så ställde han sig mot den här kanten. Och först så hoppar han ner från bron då. Det var, han stod precis under den och säger att Klara, nu mår jag bra och allt är över nu. Vad för att han sa. Och sen så hoppar han ut då. Okej. Finns det några saker här som han nämner som bara den så kallade buggemän skulle veta? Jag skulle inte säga i det här tillfället, nej. Utan det han försökte förklara för Klara, det var att han har lagt upp det till henne så hon bör ha förstått det tidigare. Och mest det han sa då. Sen förklarade han att han var polare. Han har tydligen åkt, jag vet inte om du vet om det här, Jack, men han har tydligen jobbat i Tyskland mycket. Ja, jag är ju gammal god vän till alltså Sven Ingelsson här. Vi har ju jobbat tillsammans och vid sida även i det här distriktet och grejer tidigare. Så att det, ja. Ja, och då berättar han att han ska bli polare med, någon, med den här Ergut Grossman då. Ja, okej. Okay. Ja. Och då har ju det här pågått i väldigt många väldans år, det kan jag ju säga det. Ja, och en sak som alltså faller mitt i intresse. Ja, det här har nog varit mer i 3 år än om han har känt honom sig Tyskland. Och det är väl så här också att själva personen här, vad man bör veta om Sven Ingelsson, det är att han har ju faktiskt haft anställning i den här polisen under tiden då där den här bogeyman är i stan. Vilket innebär att han haft full insyn i polisens utredning kring det. När det har varit tidigare kring det här, va? Ja. Ja. Det innebär då, Walker, att om han berättar saker som han har fått från det. Det är därför Jack undrar om det finns någonting som bara gärningsmannen skulle kunna veta. En sak jag undrar, Walker. Berättar du allt för oss
som händer i förhållande till Boogeyman. För jag har fått till mig att du har, ska ha sagt att i den här situationen så ser vi inget och hör inget. Eller ser inget och hör inget. Mm. Vad menar du? För informationsflödet från dig som polis till polisen har inte varit jättebra i det här caset. Nej, det har det inte. Ja. Vad var du för anledning till det liksom? Ja, jag har fruktat för mitt liv. Jag har fruktat för Klaras liv. Och jag har liksom legat på nätterna och hållit koll så att ingen kommer in. Han hade även tillgång, eller inte tillgång, han hade ju, han visste vart vi bodde från på det här säkerhetsboendet som vi hade. Det du säger är att du har inte förtroende till polismyndigheten nog. Jo, då har jag haft kontakt eller? Med, jag har haft kontakt med Marcus. Är du skick till att arbeta med det här på dina axlar? Jag får väl inte ens arbeta med tanke på att jag har varit delaktig. Nej, men är du skick att arbeta generellt? Ja. Nog det Parkman ska säga. Ja, det är det. Ja, det ska vi se. Ja. Okej. Okay. Har du pratat med någon om det här eller? Usse. Nu tänker jag någon som kanske då arbetar med att prata med personer som kanske har varit med om traumatiska situationer då va? Ja, Husse är utbildad psykolog. Ja, men Husse har varenda jävla utbildning du kan ha. Men har du någon som... Ja, det har du med Parkvall, så det är ja, bara ja, ja, men jag tänker, har vi någon som är verksam som psykolog till exempel? Jag har inte pratat med någon som är verksam där. Ja, Husse är ju bland annat vårt rättspsykiatriska stöd här i kåren. Ja, just det, han är krisstöd va? Stämmer. Ja, men då så. Ja, då vill jag bli. Mm. Okej. Okay. Som sagt, det är som Parfra säger va. Rent polisiärt så är det ju så att bara för att han säger att han är Boogeyman så betyder det inte att han är det, utan det vi behöver veta det är egentligen, finns det någonting som Sven Ingelsson har sagt? Är det någonting som han innehaver? Är det någonting som han har gjort som endast Boogeyman vet? Det vill säga, finns det någon information som man kan filtrera ut där någonstans som alltså, pekar åt att Sven Ingelsson är den rätta mannen? För att, så är det för mig va? Jag har känt Sven Ingelsson i många år. Som sagt, det är riktigt sjuk jävla. Han har alltid varit dum i huvudet. Men det är hela familjen Ingelsson. Jag har känt dem i många väldigt många år va? Jag har känt Frida och jag har känt Bengan och Sven och Klara. Hela köret va? Och det är på sjuka jävla hela bunten va? Men... Ja. Det här är ju en helt annan nivå utav då ja, var sjuk så att säga. No. Så det jag menar är att vi behöver ha någonting som pekar åt att det där verkligen är mannen va. Mer än att man bara säger det va. För att det förstår du själv att om någon säger att hej, det var jag som gjorde det här brottet. Det håller inte rättegången. Nej. Det stöder rättegången. Men det definierar inte rättegången. Jag försöker tänka om det var något. Alltså så här var det att jag strök ju med på det här med tanke på att jag var med Klara. Men Klara var ju den som fick all den här infon och all, ja, även Frank Larsson då. Men ja. Så att jag vet inte. Ja, nej. Ja, för att det är ju någonstans på vägen här är det ju lite så som även Parkvalla och även då jag själv även säger då va. För att det är ju så här, det finns ju någonting som heter Stockholmssyndrom till exempel. No. Alltså rapporterna visar ju att Sven har ju varit tillfångatagen av den så kallade Boogeyman. No. Du säger att han pratade som honom. Har vi någon, alltså har vi, alltså när han var inne på sjukhus här, gjorde någon alltså skanningar på huvudet på honom. Visar några hjärnaktiviteter på schizofreni, det som du kanske säger där. Att han inte började prata med honom. Har han blivit en undersåte åt Boogeyman kanske under den här tiden av olika skäl? Det finns ju jättemånga svar va? Och väldigt många vägar att gå här va? Ja. Vi behöver bara bli pekade åt, det, alltså, åt ett håll va? Någonstans här. Och det får vi ju genom att information kommer fram va? Ja, det är lite så. Jag upplever lite att det som brister i det här arbetet. Vad jag har förstått så har det varit extremt mycket händelser vad jag har läst. Och vi har en utredningsskuld där vi egentligen helt enkelt inte har mäktat med de här fina kriminaltekniska bitarna i det här. Men det, vi behöver någonting va?
Och det vi har är lika med i princip ingenting. Förutom att någon som säger någonting och sen tar livet av sig. Det gör att vi inte kan... Och då får man ju titta på, ja, incitamenten för den att göra det, va? Säg att det inte är den här personen. Säg att det är precis som Söderberg säger här. Att han blev påverkad i det här. För när Sven Ingesson lämnade poliskåren och staden. Då tog han med sig tjänstevapen. Och vi gissar på att han drog någonstans till Sydostasien. Va? Långt åt helvete. Men inte var man kan ha hamnat där, va? Och då var inte det här caset avslutat. Nå ingenting. Så att det finns ju snarare fler saker som tyder på att han inte är den här personen om man ser till historien, snarare att han är den som är det, va. Och är det då en förteckning och sen kommer Klaras försvinnande, va, som ett jävla brev på posten och beställt på Net-on-Net, va, då är det ju ganska inkompetent att låta den här Klara åka hem själv som att ingenting har hänt, va, att nu är det över, va. Du pratade med Klara på telefon igår från 21.04 till 22.04. Kom du fram till det timmeslånga samtalet? Vad tror du mig nu? Ja. Så 21.04 till? 22.04. En timme samtal. Nej. Det, vi snackar inte. Men det var väl efter... Hon åkte härifrån efter det, va? Hon åkte härifrån efter 22, sa. Eller var det 21? När åkte hon, sa du? Hon åkte 22.10, tror jag. Ja, så att det är alltså, så att efter det där samtalet då har jag ägt rum innan hon lämnar polislobbyn. Och det är det jag menar på. Det är där och då hon är själv. Det är den sista gången någon som känd för polisen har påträffat henne, va? Ja, om vi säger så här då. Om det kommer någon helt utomstående. Svaret på Ellas fråga. Så här var det, Ella. Det kan ha varit att hon ringde mig innan hon och jag la ifrån oss telefonen. Och med tanke på att jag inte svarade så låg... Alltså, förstår du? Mm-hmm. Snabb så bara. Ja. Jag ska bara visa dig egentligen vad jag sa så att du verkligen förstår allvaret just nu också. Rent polisiärt. Om det kommer då en utredare som är helt oinsatt i det här fallet. Ta sen kik. Ja. Förhör. Vittnesmål, PMs, allt möjligt, du vet. Du vet hur det brukar vara. Nu står vi här då med Johnny Walker. Mannen som är gift med Klara Engelsson. Och så kan man påpeka statistiken igen. På platsen är bara du och Klara Engelsson och Sven Engelsson. Vi har utsagor ifrån dig. Vi har även korta utsagor ifrån Klara. Inga större helhetsbilder, inte sant? Utan den största utsagan kommer ifrån dig. Eller hur? Ja. Ja. Sven Ingesson är död. Och Klara Ingesson är försvunnen. Ja. Vad tror du en sådan utredning pekar åt? Ja, om du kontaktar kollegorna som kom med helikoptern upp på Malmkila där går och hämtade mig och Klara. Då ja. Kan de nog säga en del. Dessutom så stod vi med hand. Ja, men nu lyssnar du inte, va? Jag förstår din poäng. Jag förstår poängen. Ja. Att ja, ni, jag menar ni kan på inte där göra är, så du, nej. Då har du inte förstått poängen. Poängen är här att det finns... Nej, det var inte det jag menar heller. Nej. Det jag menar på Walker, det är att det finns tre personer som är med i en situation där en påstås vara boogeyman. Ja. Men två av de andra tre är nu borta. Vad pekar en sådan utredning till och vart alltså, riktas det då misstankar? Men så, mot mig? Ja, klarspråk ja. Är här då att ja. Du är den enda som vi kan jobba med i det här fallet, va? Du kan ju anses bara vara vårt enda vittne just nu. Du kan anses också vara en väldigt starkt misstänkt. Ja. Det beror på hur man blir att tolka och liksom rådda den här situationen. Ja. Det var vad jag menar. Ja, okej. Okay. Ja. För att, som sagt, just nu har vi ju bara att du har sagt att Sven Ingelsson har sagt att han är boogeyman. Och nu är han död. Vart låg ditt vapen under den här tiden där han, när ni stod och dansade här uppe? Det var en annan händelse som jag pratade om.
Men, så du hade, du hade inget vapen på dig när du var satt i bilen? Jag hade vapen på mig. Vart var det vapnet när ni var där uppe på Malmkiljan? Jag hade det på mig. Okej, vart på dig? I fickan. Sänker han sitt vapen någon gång? Ja, det gör han. Okej. Och du har handfängelse på sig. Okej, du har handfängelse på sig. Ja. Och just då, du blir handfängslad. Han tar aldrig vapnet av dig, eller? Nej, jag tror inte han visste att jag hade bilen. Vems handfängsel var den som du hade på dig? Hans. Svens. Han hade alltså två par hand, ett till dig och ett till Klara, så jag förstår det, va? Ja. Okej. Okay. Och vapnet, det får han ha. Det får du ha kvar. Han kollade inte igenom oss, om man säger så, utan... Men du la frivilligt ifrån dig i princip allt. Elektronik, sa du. Ja, fast det, då var det ju innan vi fick handfängsel eller vi ens visste om att man skulle utföra en sån här sak. Men ja, det stämmer. Jag la det i contenten svarta. Men är det inte väldigt udda liksom att han ber dig göra en sån sak? Alltså, ja, får du inga så här dåliga feelings, vibes utav det liksom? Nej, det kan man inte säga att jag fick. Okay. Min fråga då. Vad vet du om Sven Ingesson sedan tidigare då? Jag vet att han tidigare varit polischef, pappa till Klara. Okay. Och han har jobbat med det. Jag visste även att han var bolare med jackar. Han hade jobbat med varandra och grejer. Så vad gör det för skillnad då att lägga av sig sin mobiltelefon? För att den är, skulle kunna vara spårad och sen åker man iväg i samma bil när mobiltelefonen ligger. Nej, det var inte samma bil. Då har du inte lyssnat. Var det inte det? Nej. Nej, han lade den i den bilen. Ja, jaha, och sen tog ni en annan. Ja, jag la den i contendern och parkerade den där vid parkeringen. Contendern var bilen när de kom i båda modellen mot ifrån mig. Okej, jag förstår. Ja, då så. Ja. Okej, men hjälp oss med teorier här då. Det här kommer ju Parkvärd gilla att hålla på med den här skiten. Ja, det här låter en teori för mig. Teori nummer ett. Man då utgår ifrån fakta med på bordet. Tolkar man rätt här nu, Åke? Jag anklagar inte dig. Men tolkar man rätt då i teorin här då? Teori nummer ett. Walker här i den sista kort. Walker här då blir huvudmisstänkt att vara egentligen den så kallade boogeyman av de bevisen vi har lagt fram. Ja. Teorierna som även framgår. Teori nummer ett är att Walker här... Förlåt, ena sekund bara. Oss. Ja, ena är det lite viktigt i förhåll till det här. Fan vad du drar kallt när dörren är öppen alltså. Ja, jag känner också det. Vi stannar på dem. Ja. Just det. Ja. Åh, Bjocka. Ja. Det var väl bra att vi kunde ta tag i det här direkt. Ja, om det här alltså om det här hjälper oss att hitta Klara så definitivt. Ja. Ursäkta avbrottet där. Nej, det är ingen fara. Okej. Teori nummer ett. Jag blir placerad högst upp på pyramiden. Huvudmisstänkt. Bugman. Teorin är... Allting du säger är bara rent av skitsnack. Sven Ingesson som är före detta polischef och även väldigt högt respekterad polis kommer på att du är Bugman. Och jag misstänker även att du, Klara Ingesson, har hjälpt dig i allt detta. Han sätter handfängsel på er och vill se till att avsluta det här en gång för alla. Genom att gå förbi lagar och regler helt enkelt efter alla sjukdomar han har haft och sätta han blivit hanterad på. Mm. Ni åker upp till Mount Chiliad helt enkelt där han vill göra detta. Åker här med handfängsel tillsammans med sin fruga Klara. Väljer då att gå fram och putta ner Sven Ingesson från den här så kallade bryggan. När de väl är på plats så kommer ni överens om att vi säger att det var han. Och så gömmer vi våran hemlighet. Ja. Åker säger att han har blivit tvingad att lägga av sig telefonen. Allting klickar väldigt bra för att peka åt Sven Ingesson. Ja. Intressant. Teori nummer ett. Helt enkelt.
Teori nummer två. Åker här berättar sanningen. Rakt av. Men det finns ingenting som stödjer det. Var finner vi bevisen? Var finner vi sanningen i det Åker säger? Mm. Teori nummer tre. Klara Engelsson där, Boogieman. Tillsammans med sin far. Mm. Sven Ingelsson, som den före detta i alla fall högt uppsatta och respekterade polisen han var. Mm. Väldigt mycket heder och han blev väljer att ta fallet åt sin dotter. Han kommer alltså på hela köret här och bestämmer sig då för att jag tar detta. Och hjälper er att iscensätta den här situationen där han agerar som att han kidnappar er. Han hoppar ut, tar fallet. Hemligheten blir begravd. Ja. Ja. Det är en annan spin-off på det är att att det är Klara som har lurat alla och pappan ändå tar fallet. Det är en annan variant och hon fortsätter. Och förvirrar och alltså för dig bakom flötet, John. Det andra är att det är som han säger här att Johnny Walker är medveten om allt det här. Men vill själv inte få sota för det här. Så att han iscensätter ett mord på Sven Ingelsson. Mitt framför ögonen på Klara. Sen pratar de ihop sig och ska återge samma historia för polisen. Och sen så tar Johnny Walker hand om Klara också. Med lite hjälp. Ja. För att begrava den riktiga sanningen. Teori nummer ett. Och sen så det alla kommer tro då det är att Boogieman är död. För han kommer aldrig finnas för Johnny Walker. Han kommer fortsätta jobba vidare. Som polis. Ingenting har hänt. Utredningen läggs ner. Mm. Och skuggorna fortsätter han jobba. Ja. Precis. Inifrån kom. De enda två personerna som vet sanningen är nu borta. Ja. Clean slate. Ja, just det. Okay. Det var så. Just det. Som sagt. Ja. Ja. Som sagt, då är vi nog tillbaka till teori nummer tre då. Klara låter sin far ta fallet, men klarar inte av pressen. Och väljer att kanske då simma ut i havs. Mm. Antingen då för att drömna eller för att man vet inte, kanske ta någon båt och segla iväg. Mm. Försvinna för evigt. Ja. Mm. Så Åkers sista arbete här är kanske då att med hjälp av polisens resurser och metoder och även tillgångar då för att leta upp Klara Engelsson runt om i världen. Mm. Kontakter med Interpol. Kontakter med CIA. MI6. FSB. You name it. Mm. Ja. Ja. Så har vi den där det som egentligen är ju att alla som var på det här stället uppe där, ingen är Boogieman. Men alla har sån jävla kris kring sin identitet, speciellt då den personen som väljer att hoppa. Han tror på fullaste allvar det här. Klara Engelsson vet någonting. Men hon vill inte säga det. Utan hon, det är för mycket att bära för henne. Hon vill inte dra in sin man i skiten med sina egna problem, så hon väljer att avsluta allting. Släkten Ingelsson har bara den där jävla Håkan kvar. Och Johnny Walker får leva vidare sitt liv. Skulle du kunna vara också, va? Men du vet ju Johnny vad allt det här bär åt, va? Eller hur? Ja. Du måste ju... En köttbit är inte klar bara för att man har stekt den på ena sidan. Men... Nej. Det är mycket kvar.
Och sen i den där pannan, då måste man ha rikligt med smör, va? Och det är alltid för lite. Man har inte allt man behöver, va, för att kunna göra klart den. Och den här köttbiten är så jävla rå, va? Grov inkompetens i köket. För dåliga råvaror. Inte ens en hemlös blir mätt på den, va? Nej. Så jag tänker väl att den här förundersökningen som ligger, den lär väl fortlöpa. Men det kommer ju vara några andra som... Boker? Kommer behöva ta sig upp då. Ja. Hur är du, Bogerman? I helvete, eller? Ja, det är bra. John, så om jag får reda på att du är det nämligen. Då jävlar säger jag bara. Just det. Ja, en god vän och hans familj heter... Full kross. Kommer jävla behöva ställa sådär. Väldigt obekväma frågor. Fan. Backa bak. Jävla åker alltså. Då kommer du ha säpo så långt upp i ändtarmen, va? Så att när du hostar så kommer det komma ut ett S i munnen på dig, förstår du? Mm. Men som sagt. Ja. Det är ju bara teori, åker. Vi behöver ju utreda det också såklart. Ja. Ja, men det är väl bra. Det är väl jättebra. Jag plockar upp de tänkbara scenarierna. Sen så kallar jag dig, Johnny. Skulle uppskatta om du inte lämnade landet, va? För gör du det... Eller stan generellt. Ja, eller simmar ut i havs. Då har vi jävligt stora problem, va, Johnny? Va? Frågan är här, hur ser du på hans... tjänstgöring, insinuerandet, debriefing, allt det där. Har alla praktikaliteter gjort? Så länge Husse har klärat det så jag klär med det. Ja, men jag lyfter på de anställda vi har. Ja, det är bra. Ja. Okej, Johnny, då är det bara den här punktlistan då. Har du blivit förhörd kring händelsen i detalj? Ja. Har du... Av vem då? Okej, så om vem då? Har han förhört dig eller har han pratat med dig rent psykologiskt? Han har skrivit upp. Han har lagt ut ett PM på det. Men har det varit ett förhör eller ett psykologsamtal? Eller har det varit alltid ett svep? Nej, alltså psykologsamtalen har inte varit ett tidsstämplat möte där vi har sagt nu ska jag ha psykologmöte. Ja, okay. Utan Husse har liksom funnits där och pratat med mig om jag har behövt... att göra det, vilket jag... Fast frågan är det där som vi frågar om du har blivit förhörd. Har du blivit förhörd? Eller har det varit i samband med att ni har pratat generellt? Jag har blivit förhörd. Så det är Vi svårt. Ja, bra. Hade Klara blivit förhörd? Nej. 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 Hon är okej. Har Klara träffat några andra personer som du känner till? Ursäkta Parkvallar. Men alltså, är det ingen som har pratat någonting med henne? Nej. Fy fan. Alltså, det är... Hur många poliser var det som blir det tog mitt med? Fel? Nej men alltså, förstår du? Alltså återigen teorier och alltså, misstankar och alltså, utredningar va? Alltså nu står ju du här. Ja. Och den enda som blivit hörd i den här situationen, det är du. Och den andra personen som ska bli hörd är nu försvann. Putsväck. Ja. Och du är den sista som har sett. Ja. Det betyder att all information vi kan få kommer ju komma genom din mun. Och hon har dessutom varit på polisstationen tillsammans med dig. Och det är bara du som har sett henne gå här. Nej, det är inte bara jag. Vi kan inte styra. Du var inte säker på om Husse hade sett. Men det var andra poliser här. Husse träffade på henne på stationen. Ja. Så här va. Han var inte säker på om Husse såg henne lämna polisstationen. Ja. Okej. Vilka andra poliser var här och tog emot och hjälpte till i ärendet? Leo Block och Husse. Men Husse var, alltså han var primary. Han var den som stod och pratade med oss. De andra var runt omkring. Förhördes du? Så på det här. Ja. Har all sin jävla dag alltså. Låg blodsocker eller? Vad då?
menar du? Ja, det var lågt blodsocker, vad är det för? Nej, det är annat. Är det lugnt om jag trycker den? Ja, vi jobbar nu, va? Du får lugna. Fan, du, de har kvar din... Fan, du har en hel perm i arkivet där. Ja, jag vet inte om du ser tavlan som sitter här på väggen, men... Det står Johnny i soffan. Var då? Eller har de tagit ner den? Vi har fan tagit ner den. Ja, det är möjligt. Luka. Ja. Jag har en fråga till dig. Ja. Och ta om något helt annat här. Jaha. Hur gör man den godaste räkmackan? Den hittar du inte i på många ställen. Men vart gör man det då? Ja, det handlar inte om någon lokation, gör det inte. Det vill säga att räkmackan är helt lokationsoberoende i både longitud och latitud. Va? Den är mer liksom alltså den abstrakta alltså konstruktionen av en räkmacka. Det är långt bortom det mänskliga liksom, vad som är greppbart egentligen. Den är den är bortom tid och rum. Den mäter inte alltså du kan inte mäta den heller. Det finns ingen måttstock som kan eller ett uttryck eller ett mått till svenska SI-standard som kan uttrycka kvaliteten. Ja. Så den är lokationsoberoende. Den är däremot väl tilltagen i vissa sammanhang. Den uppträder väldigt vulgärt när man är ute och reser. Till exempel. Och då är det ju alltså... Då kommer den fram som en liten luring som den vet. Kommer den där dansar den in på ett fat och tillsammans med den där ölen. Och den där ölen kan ju inte göra någonting annat än att bara gömma sig i bakgrunden. Den har inte en chans mot. Nej, så är det. Ja, precis. Det är inte att jag tror att jag har hittat den bästa räkmackan. Ja, det är jag helt övertygad om att du inte har gjort. Ja, men det har jag gjort. Nej, det tror jag. Glazad öl har kört. Ja, alltså vadå glazad? Det finns en hemlighet i det hela. Om du tänker på min jävla tid, jämför det med din tid. Jag lever från en tid där man gick in på puben och beställde en kall. Fanns ett alternativ. Parfall, jag får byta på rum med dig bara. Ja. Fan, vi tar det sen. Men du kan du kanske åka med oss om du vill. Ja, det kan nog göra. Jag ser att det är allt. Sen ingen som vill ha en person. Så här va. Ja. De här berättar ju att Johnny Walker under hela den här situationen med den så kallade Boogeyman har uppfört sig under all kritik va. Man har förhindrat polisen, man har undanhållit information. Idéade. Det finns väldigt mycket information som Walker tydligen ska innehava som inte han har delat med sig av. Nej. Det är det jag missade. Det vi pratar om där inne lite grann börjar ju gå till den nivån va. Att, alltså, det har vi pratat om här nu. Ja. Ni två har varit mer involverade än mig och Parfall i detta. Det jag vill veta, det är... Kan vi anhålla och häkta Johnny Walker? Tyvärr så ja. Ja, på vilka grunder? Alltså, utöver Klara och
Sven, så har du även bort, den misstänkta bortgången av Zelda Sigvards dotter. Ovanpå det så har du Adam Stone som också ska bli kritiskt skadad i samband med det, som ligger just nu i medicinsk koma på sjukhuset. Ja. Men vad är det som pekar på Walker? Du bara nämna namn här. Undanhållning av information till polisen. Ja. Jag har sagt till våran deal med Walker, om han skulle få fortsätta vara polis under det här, bara att han skulle berätta allt som hände till oss. Ja. Och det har han absolut inte gjort. Han har berättat för oss när de har varit i fara och att det har varit skottlossningar mot dem. Men allt det av... Det som pekar här är det som inte pekar. Förstår du? Ja, jag det finns ju inga andra fingrar åt några andra håll. Ja. Det finns Walkers finger åt Sven Ingelsson. Men sen så finns det inget mer. Men informationen och teorierna och statistiken pekar ju åt Walker. Det är som den händelsen jag nämnde när ni var där inne till Ella. Två dagar sedan hade vi ett juvelrån. Ja. Parallellt med det så var Kylie Diaz kidnappad. Johnny Walker hade uppgift att hitta en helikopter och göra ett eftersök. De hittar den svarta helikoptern. Ja. Och således misstänkta buggen på toppen av Antilliard. Ja. Vi får inte den informationen först vi anropar och frågar hur det går. Då får vi informationen att en svart helikopter står på toppen av Antilliard. Jag ropar ut, vill ni ha enheter dit? Nej, nu försvann den. Ja. Och sen hittar de inte den mer. Ja. Sen Parkwell så ska ju också Walker ha sagt till Sovi Alvén nere i källaren vid sjukhuset att vi ser inget och hör inget i det här. Nej. Som då är väldigt kritikvärdig med tanke på att han är polis, han ser och hör allt. Ja, alltså spontant så är det, om man bara tittar på det utifrån helt neutralt kring det, så det håller för i många fall, det är det som borde gjorts samma kväll, va? Han borde ha frihetsberövats in i ett förhörsrum under de bestämmelser som finns där, det vill säga han är inte gripen, han är inte häktad, han är anhållen, han är inplockad till förhör, och i det förhörsrummet är han frihetsberövad. Sen måste han ju givetvis också fråntas alla sina inlogg till system under den tiden han är där, va? Så att han inte kommer åt någonting, va? Det är standardförfarande, för nu har vi ju det som är riktigt jävla illa här, det är att det är en polis, va? Som har direkt insyn i hela arbetet. Men vi... Utan att diskutera för mycket här, va? För det är ingen idé vi diskuterar egentligen då, utan det känns som att det kommer vi bara gå upp med, va? Jag vill bara veta, ja eller nej, har vi tillräckligt som pekar åt att vi har full rätt till att anhålla Johnny Walker. Alternativt häkta honom. Jag skulle säga att med tanke på omständigheterna till Clara Ingelsson, och han är egentligen inte grundligt förhörd, man har inte gjort en husrannsakan, man har inte gjort någonting, så ja, i det fallet har vi tillräckligt fog för att anhålla honom. Så för att han där skulle man kunna bara ha tittat lite kort på det här, så skulle jag sätta skäligen misstänkt för anstiftan till människorov eller alternativt mord. Va? I contendern hittade vi två telefoner och Johnny Walkers radio. Ja. Ja, det är det han uppger, att han har lämnat av sig i contendern. Det är det han säger. Ja. Men vi måste titta på... Parkwell har inte detta. Det är tydligen så här att platsen när de har funnit Klaras tillhörighet på, då var vi stranden där. Ja. Piren. De har varit på plats och tydligen så har det nu då flytit upp en nyckel till den här contenden utifrån vattnet då. Ja. Upp på stranden. Okej. Okay. Ja, och det jag undrar mest är väl... Den frågan man borde ställa till Walker egentligen var väl... Vem körde contenden sist? Klara. Om man hittar fordonen. Det han sa till mig i alla fall. Han sa Klara körde contenden igår när hon skulle hem. Gud, ja. Okej. Okay. Alltså, försvinnandet på Klara Ingesson, dit kan jag sträcka mig. Att där kan han anhållas. För det är fortfarande en hel del saker som behöver göras i den förundersökningen. Och det där är ett helt nytt ärende som ska anmälas och tas upp, va? Det är vår plikt att undersöka det.
Nej, jag har lagt alltså, upp en anmälan. Jag tycker att det sträcker sig längre än så. Alltså. Det tycker jag. Alltså. Det finns väldigt mycket som pekar åt alltså, Walkers nackdel här, va? Ja, det är det. Men än så länge så ser jag ganska svaga misstankar. Det finns saker, men vi behöver alltså ha lite bevis också. Det är väldigt bra teorier, tycker jag. Ja, bevis behövs ju för fällandet, men det behövs ju inte för anhållningen i sig. Nej, men med en viss tidsbegränsning då. Så att vi kan ju givetvis anhålla honom, men inte inte i alla former som helst, va? Vi borde frihetsberöva honom här nu. Ja. Se hur han reagerar bara av att anhålla honom. Vi häktar honom inte, utan vi anhåller honom. Ja, precis. Vi tvingar på honom, vi sätter på honom kläderna, vi sätter honom i ett förhörsrum. Ja. Där får han sitta och där trycker vi på honom. Ja. Sedan gör vi en slagning på telekom, på Klara, på Sven, på Walker. Ja. På samtliga av de här tre personerna. Ja. Och så gör vi den slagningen 2 veckor tillbaka i tiden, cirkus. Ja. Så går vi igenom där och så länkar vi ihop ett gigantiskt jävla pussel däremellan. Ja. För någonstans här så är det ju lite grann att... Det är ju så här som jag säger, statistiken är ju absolut det som ligger till grunden i majoriteten av samtliga utredningar och pekar polisen åt rätt håll, va? Ja, så är det. Och det är ju så här nu att nu är ju Klara borta, Sven Ingesson är död och den enda personen som lever fortfarande är Walker. Ja, det... Vilket betyder att den enda utsagan vi har just nu, det är Walkers egna ord om att Sven Ingesson är Boogeyman. Ja. Inget annat. Ja. Ja, precis. Utan men tvärtom, någon... rättare sagt, med tanke på att meddelanden som har kommit ifrån den så kallade Boogeyman har ju varit att Sven Ingesson har blivit torterad. Ja. Han har blivit av med ett öga som han då själv påstår sig själv säga till Walker där har tagit ut själv. Och det är Walkers historia som ligger till. Ja, detta är bara Walkers historia. Det är bara hans historia. Story. Ja. Men jag tänker det är en till som har varit delaktig i det här med Boogeyman som kanske också bör höras om han har någon mer information. Ja. Om han vill ge oss någon mer information. Ja, det är Frank Larsson som sitter på anstalt. Ja. Ja, men då får man ju göra det, va? Ja. Det är inte svårare än så, va? Men mitt tips är att vi anhåller honom, trycker, ser hur han reagerar, ser vad han säger, ser vad vi kan få fram. Ja. Och sen så ser vi bara till helt enkelt att hålla ett spån på honom. Ja. Alltså, helt enkelt. Vi låter han vandra, vi låter han gå, vi låter han agera som vanligt. Men någonstans så vill vi skapa en utredningsgrupp här nu, va? Ja, håller koll här. Ja, det ska vi göra. Jag kan ta på mig att utreda det. Jag kan i Boogeyman-fallet få in där skulle jag säga att det är ett väldigt vagt vittnesmål från Johnny Walker. Dels är han under press under hela situationen om vi nu arbetar utifrån att Sven är den. Boogeyman är fortfarande okänd, va? Mm. Vi borde fylla på med gärningsmannaprofiler där. Vem är det som har den utredningen? Jag tror det är Johnny Möller som har hållit mest i Boogeyman-fallet. Ja, sorry. Mm, Marcus Larsson också. Jag skulle säga att Marcus Larsson är högst kompetent i den frågan i alla fall. Då behöver vi spark i arslet och göra mer här, va? Och få resurser till att göra det. Så får vi utreda från andra hållet då. Alltså egentligen jag kan ta Klara fallet, va? Angående Klara så är det tidigare känt också att hon ska ha slagit Walker i flertal tillfällen. Men då tänker jag så här, va, innan vi går vidare med allt det andra då, va? Vi löser det. Ja. Det jag vill nu, det är att jag vill fråga dig Sander och dig Ella. Jag vill att ni går in, griper Johnny Walker, sätter honom i ett förhörsrum med kläderna på, utrustningen borttaget. Det blir bra. Och sen så kommer jag avsluta det strax och parkar med när han har haft fika eller något. Ja, precis, det är dags nu för att jag börjar känna blodsockret. Yes. Ja. Gå själv. Kan du hjälpa med mig? Nej, jag kan inte det just nu. Varför? Bara att jag har väldigt mycket att göra. Vad är det du har hjärtat? Jag behöver bara att du ska köra mig. Nej, det har jag inte tid med, kan jag säga det. Jag vill kolla annan? Nej, jag har ingen taxi. Nej, jag har inte påstått att du är en taxi. Just det.
Det blir spicy. Det blir spicy shit här nu alltså. Fan vad roligt. Ja. Förundersökningen där. Men vilken då där? Den med barnet där. Jag skickade till semester i. Jaha. Ja. När fan skickar du det då? Ja, för en liten stund sedan. Ja, vad fan ska jag göra med det? Det var ju han Balob Haddad som var där. Ja, men du var ju där och förhörde Stålna eller Kortnack. Eller ja, jag gav vetande på Silverfans vad det här gjorde. Vad ska jag göra mer då? Nej, jag bara tänkte bara... Det var bara en fråga jag tänkte ställa till dig. Men ja. Jag behöver inte göra det, så du kan bortse från ja, det. Men vad är det du undrar här? Om jag kan hjälpa dig med en fråga så är det inga problem. Nej, men jag pratade med Ella. Vi har fått tag på en barnpsykolog nu som vill ta del av vår förundersökning. Och då frågade jag Ella om jag fick göra det. Och då sa hon att hon accepterade det. Ja, men... Så då skickade jag det till henne. Ja, bra då. Men då är det ja. Ordnat. Då har ja. Du din kollega. Så nu inväntar vi barnpsykologens ja. Utlåtande. Och sen så tar vi kort ben då. Tjenare, ja. Bjucka! Ja, god kväll. Ja, det är väl jättebra ja. Då. Hörrni, jag ska dra... Mm. Jag är lite småhungrig. Sen ska jag... Ja, men dra och ät du. Ja, just det. Ja. Nej. Den här bilden är så jävla ful alltså. Det nyaste nu då, det står ju under andra utsaga där. Polismyndigheten Anders Pilgrim. Fan vad kul det ska bli att grilla Walker nu alltså. Hur fan vad det ska bli roligt att grilla honom alltså. Där är den. Så. Hörrni, BRB jättesnabbt bara. Jag ska bara på härnas. Ligger under anmälan NUF 373. Hello. Nu blir det spicy. Nu blir det så jävla spicy här. Man går ner till där nu då. Är de igång där nere? Ja, han kämpar slagprodukt. Ja, gör så. Hörra. Hej. Hej, Björke. Ja.
Har Walker ställt till dig än, eller? Ja, nej, det har han inte. Okej. Okay. Ja. Ja. Det är väl inte så lätt att återgå till det normala efter allt. Nej, men vi måste ju dra igång allting. Vi är redo, Björken. Va? Vi är redo. Ja, bra. Var det söder? Ingen aning. Ja, jag får ansluta alldeles strax. Du, Parkour, skulle du kunna slå till din kamera då lite grann? Vadå? Nej, det lät som att den gnisslade. Hjälp mig att du hade någon sändning igång eller något. Tänker du att du inte sänder hela förhöret? Ja, jag är på en annan kanal. Ja, du kommer tillbaka från ingenstans och ingen kännedom om vad som har skett och sätter Walken i skiten. Allt för att skinna uppenbarligen. Tråkigt. Det är lugnt alltså. Ja, alltså jag har ju 5000 timmar på 5M så att... Tror att du är lite för sig i den karaktären kanske? Det är RP vi spelar här. Anhållan. Vad sa du? Chockerad, sen ledsen. Ja, ganska ifrågasättande också. Varför? Ja, liksom, nej, men det... Liksom, varför han skulle ha handfängsel och vilka grunder och... Ja, men det där är ju som jag går in och pratar lite med. Mm, absolut. Det är nog bra om någon av er har vass penna, va? I rummet bredvid eller så. Lyssna efter avvikelser och sånt där. Mm. Givetvis. Nej, precis. Jag har inte spelat på 6 veckor faktiskt. Jag tror det blev... Nej, 4, en månad blev det typ. Men det innebär ju inte att man har haft... 2 veckor på sig att följa ärendena i Discord eller någonting sånt där. Eller läsa på innan man går in och spelar någonting. Så. Det är inga konstigheter. Ja. Ja. Du hade lite frågor om förfarandet i det här tror jag. Eller hur har du fått de svaren? Vad sa du? Du hade lite frågor om förfarandet här. Va? Ja. Kan du, vad tänker du på då? Det är bara att ta allt. Varför är jag här? Jag ställer frågan till dig tillbaka. Så, alltså, om vi bara börjar den änden då. Så är vi ju då polisen. Slå den ner, Walker. Ja. Jag väljer att stå. Ja. Ja. Han, för protokollet, han frågar varför han är... Oh, jävlar, var det där? Fick du med hela förra året också? Nej, ja. Ja. Du är här för att du är anhållen och misstänkt för Clara Ingelssons försvinnande i nuläget då. Och vi gör det här helt enkelt för att så fort som möjligt kunna skriva av de här misstankarna. Eller väcka åtal. Det är det. Så att vi har ganska många saker i den här utredningen. Som är i... Åh, fan vad det knarrar. Som är väldigt, väldigt... Det finns väldigt många hål i den här utredningen. Och det finns väldigt många saker som pekar i just riktningen... Johnny Walker, va? Så här var Walker. Det är ingen idé att du håller på och slänger de här onödiga blickarna och samma saker, va? Utan vi gör vårt arbete precis som vi ska göra vårt arbete, va? Och jag vill någonstans förutsätta att du borde förstå att det här är oundvikligt i det här utredningsskedet, va? I och med att du är polis är det extra anmärkningsvärt att du motsätter dig det här. Ja, du kanske inte vill vi göra vårat jobb. Att jag sitter här i häkteskläder, vi är handfängslad och av en massa grejer och skit. Ja, kör på henne. Ja, alltså, jag hade blivit besviken, John, om inte du har gjort samma sak. Och Jack också, om det var han som hade varit i samma situation som dig, va? Det är alldeles korrekt. Det är protokollet, va? Så här är det, Åke, va? Att...
Sluta med teorierna som jag slängde dig i ansiktet och sådana saker alldeles nyss. Du vet vad jag menar, du? Ja. Ja. Så här är det ju då, va? Att väldigt löst så är det ju så här att det enda vi har, det är dig. Just. Det är i helhet så är det dig, va? Utan det är dina ord vi har. Vi har inte så mycket mer att gå på när det kommer till just like product, tack som fan för den tre månaderna som fan. Du då själv pekar ut här då. Så däremot så är det så här att det vi inte har, det är andra riktningar, andra personer som på något sätt skulle passa in i den här bilden, eller personer som på något sätt skulle passa in i den här gärnings, du kan kalla den lätt lösta gärningsmannaprofilen, så kan du säga. Förstår du vad jag menar när jag säger så? Ja, jag förstår. Ja. Och då är det så här då helt enkelt att vi behöver ju få reda på all information som du har undanhållit. För att det är ju det vi har fått till oss med här då, va? Att du har ju då aktivt underhåll, alltså undanhållit information ifrån polisen. Och det är ju också då samtidigt i den här situationen någonting som går emot dig, va? Och som också på något sätt ligger i kant för att trycka på just den här teorin då som existerar här, va? Som jag målade upp det här, det är så fint. Vi har Walker. En person som har deltagit här nu under hela den här processen. Aktivt undanhållt information. Uppvisat ett aggressivt beteende mot folk runt omkring. Också en person då som är den enda i dagsläget som vi kan prata med. Det finns ingen annan att prata med kring detta. Vadå aggressivt beteende? Vi kommer till det. Du ska få ställa dina frågor. Nu ställer vi frågorna först. Du vet hur det fungerar. Och sen har vi ju då hela den här grejen med också då att lämna ifrån sig sin utrustning så som du väljer att göra. Och det är väldigt mycket konstiga saker, va, som pågår här. Det är väldigt mycket konstiga saker som du säger har hänt som inte riktigt går ihop ordentligt. Det går inte ihop på det sättet att det hjälper dig, utan det går mer ihop på det sättet att det går emot dig, va? Och det är det vi behöver prata lite mer med dig om när vi sitter här. Att vi behöver få fram information. Vi behöver veta den informationen som andra i det här huset säger att du ska inhava som du inte har delat med dig. Eller varför man aktivt till exempel delar med sig av information för sent. Hur kommer det sig? Varför, John Walker, är det detta som har blivit, va? För att det är ju så återigen då. Det ligger ju dig till lags här, va? Förstår du vart vi är någonstans här? Jag förstår vart ni är. Ja. Kan du svara på den frågan som jag ställde nu? Har ni någon gång, och då tänker jag inte i tjänst här, utan har ni någon gång fruktat för ert liv? Eller någon näras liv? Okej. Okay. Hur reagerar du då? Ja, alltså med tanke på att jag har haft utlandstjänst i alltså olika, alltså ja, hemligstämplade operationer då, så är det ju ingenting jag kan gå in på aktivt då, va? Men jag har absolut varit rädd för mitt egna liv, svar jag. Ja. Och jag fick en fråga här från mina kollegor varför jag inte har skrivit PM, och då tänker jag så här, om jag får en helikopter som kör in på uppfarten där vi bor och skjuter mot oss, det vill säga han vet vart vi bor, då är inte min första tanke att när jag ska gå och lägga mig om nätterna, då sitter jag och skriver PM. Utan då ligger jag, eller sitter i min campingstol som jag hade med mig, med min Sig Sauer och vaktar huset. Ja. Ja. Och därav så har jag inte skrivit något PM om det här. Däremot, det jag har gjort, det är att jag har haft kontakt med Markus Larsson, bland annat Ella, när jag kommit till händelser som har skett. Men jag har inget PM från något av det här. Nej. Nej. Så det, vad är din inställning till det som Jack lägger fram här då? Som du vill att vi borde
borde inse då? Ja, det är väl att min första tanke, eller om vi säger så här, vid det tillfället som jag pratar om med helikoptern, då var den första jag kontaktade var polisen, som även kom till platsen. Mm. Så det är inte så att jag har försökt undanhållit information om någonting, utan det har inte varit min första tanke på att göra i den situationen som jag har varit. Jag har bara fruktat för mitt liv och för Klaras liv. Det är det jag behövt göra. Och inte nog med det, vi har även fått polismyndigheten. Jag vet inte om Per har talat om det här, men han fick hotmeddelande angående det. Mm. Jag pratade med Sanne senast, då hade inte han fått info där. Nej. Och med tanke på allt som händer, så som sagt, min första tanke var inte att sitta och skriva ett PM om det här som mina kollegor ville att jag skulle göra. Nej, men förstår du att det blir problematiskt sen i utredningssyften när det inte blir gjort då? Det förstår jag, absolut. Ja. Är det någon... Ja, är det någonting som har hindrat dig från att faktiskt ta tag i en kollega och säga, du, jag behöver avrappa om en sak, men jag är målsägande så att jag vill att du tar upp det förhöret? Ja, det är väl att jag har varit jagad av den här jäveln. Har du varit det hela tiden? Ett antal gånger. Nej, men det är lite det som är problemet, att han har dykt upp på tillfällen där man minst ska ha anat det och på platser som man inte har förstått att han har fattat att vi har varit på. Så du är i den här situationen, men du jobbar på som vanligt. Du skiftar inte över till delvis inre tjänst eller omplacering uppgifter, utan du är ute och patrullerar det här. Förstått? Nej, utan på grund av vad vi framade med Zoe Alvén så blev jag efterlyst på grund av att Boogieman skulle tro att jag hade valt Klaras sida, där hon ska ha fejkat och dödat Zoe som fick henne att byta identitet. Därför stämplade inte jag in. Okej. Och det här har polisen haft vetskap om eller inte? Nej, det stämmer. Det var Ella och Per som jag informerade om. Just det. Har du hanterat den operationen som har skett i det då? Vilken av alla? Ja, du kan ta dem en och en. Vad menar du operation? Ja, i scensättning och vice versa. Nej, det är Per som har haft hand om det. Eller just den i scensättningen var Per. Just den, även Kenneth var inblandad. Okej, har du varit delaktig i någon av dem? Nej, alltså jag har varit med i det. Men jag har inte varit delaktig från polisen. Så. Okej. Nej. Beskriv ditt deltagande i de aktiviteterna. Ja... Egentligen måste jag gå från början då, men jag fick ju sms både anonymt och icke-anonymt från vad vi trodde då var Frans Grossman. Där vi behövde åka från plats till plats och vi behövde fota saker och fota piren. Och där var Frida och Frida och Frank gift sig och grejer. Och sen till slut så kom det till den punkten där vi fick alternativ. Det var inte ens ett alternativ. Klara behövde skada Zoe. Vilket bilar fram till är. Men vänta, hon behövde göra det. Vad hände annars? Annars så skulle någon i spelet, som han kallade det, bli skadad, dödad. Okay. Så man, då, det var då man tog beslut om en iscensättning? Exakt, och då kom Per fram med idén att vi skulle snacka med sjukvården, få blodpåsar, och han var med på plats och iscensatte det här. Det här var i tunneln vid tågrälsen, alltså tågbanan i Grove Street. Då har jag en fråga kring den iscensättningen då. Kände du till tid och plats för den här iscensättningen innan den skulle ske? Ja eller nej? Nej, det skedde ju på några sekunder bara. Där Per informerade oss vart vi skulle åka. Ja, okej. Okay. Men när fick du till kännedom om då att den iscensättningen skulle ske? Samma sekund som jag ringde och talade om det för Per. Då berättade han för dig att okej, vi gör det här och vi gör det på den platsen. Exakt. Så det var han som kom fram med förslaget om plats och hur vi skulle utföra. Vad gjorde du då? Jag satt i bilen med Klara och Sella. Och, nej, Klara och Zoe var. Okej.
Och då delgav du dem vad som skulle ske då? Det var både jag och Klara som gjorde det i en gemensam radiofrekvens som vi hade kommit fram till. Jag, Per och Klara. Ja, okej. Okay. Och även Ella. Ja, okej. Okay. Var det några fler iscensättningar av den här typen som du hade kännedom om? Ja, det var en händelse innan det och då skulle Klara skada mig och skicka en bild på det. Vilket ledde till att både jag och Kenneth av någon anledning låg in i grisslakteriet där borta och hade grisblod på oss. Och vi skickade en bild till till den här boogeyman. Okej. Okay. Okej. Så att du har då, så som jag förstår då, indirekt medverkat i den här polisoperationen då. I och med att du har haft någon form av betydande roll i det då, där du har blivit kontaktad och du har fått till en del av de här hoten då. Har jag förstått det rätt? Det stämmer. Okej. Okay. Du har alltså agerat, om du skulle sätta en egen etikett på din medverkan, vad skulle du sätta då? Du är ju inte polis, va? Involverad i spelet. Precis. Klara i det här. Ja. Vad har hennes roll varit? Hon har då varit en så kallad princess. Han har ju på något sätt målat upp det här som något sorts schackspel, kan man säga. Det fanns knight, bishop, king, queen, princess, hero. Ja, hero var inte schack, men du fattar. Det var något sorts spel. Någon spelplan. Ja. No. Mm. Den här spelplanen då, är den delgiven för polismyndigheten? Det ska de ha. Ska den vara? Ja. Har du delgivit den för polismyndigheten? Jag har ju som sagt haft kontakt med mina kollegor under alla de här händelserna. Så svaret är ja då på Perfas fråga då? Ja. Sen kan inte jag säga vad som har hänt efter med den informationen, men jag har delat informationen, ja. Nej, men du ska berätta din version när du åker. Det är ja. Så enkelt är det. Exakt. Resterande ja. Tar vi reda på sen. Ja. Just det. Så att det där... Och om du tänker då... För att det här har gått i vågor som jag har förstått det, va? Ja. Det är inte bara smält, utan det har gått i vågor. Har du någon gång tvivlat på din egen insats? Att finns det någonting du tänker i din, alltså borde du kunna tagit en annan roll i det här? Jag försöker bara, nu är det inte förhören, så nu frågar jag liksom personen Walker. Så du menar i princip om jag hade kunnat göra något annorlunda i det hela? Ja, men alltså för mig låter det lite konstigt. Alltså, det kommer en helikopter på natten. Nu kanske du inte kan veta det. Men vad ska en Sig Sauer göra då? Alltså jag förstår vad du menar. Ja, jag förstår. Ja. Ja, alltså. Jag vet inte riktigt vad jag ska svara på det, men ska jag vara ärlig. Nej, det vet inte jag heller. Nej. Jack, du kan kliva in lite om du vill. Ja. Du uppger ju ett par gånger här nu att du har ju delgivit informationen till dina kollegor. Ja. Kan du säga ett par namn som du ska ha gjort detta till? Eller? Per, Kenneth, Ella. Sen är jag inte helt säker, men nästan inte säker, Marcus Larsson, det vill säga. Okay. Mm. Så om vi skulle kontakta en person för att styrka din story här då, vem skulle vi göra det med? Om du syftar specifikt på vem jag har delgett, vilka som har varit med och liknande. Nej, jag syftar på... Menar du helheten? Det är ju så här att för att göra din story här alltså trolig, så måste vi bevisa antingen motsatsen
eller styrka det att det du säger här är sant, va? Förstår du? Ja. Och då är det ju så här, va, för att det du säger här är att du har gett information till kollegor, du har fyllt i dem med diverse olika saker här, va? Och då behöver ju vi veta vem ska vi gå till här för att styrka att det du säger här är sant. Det är Marcus Larsson. Okej. Mm. Han sitter nog på mässan. Varför just Marcus? Eftersom du var väldigt tveksam på honom i slutet. För det du sa alldeles nyss var ju att Marcus Larsson var ju förmodligen den du var mest tveksam på. Hade information. Det gällde men nu vill du att vi ska gå till Marcus. Okay. När det gällde vilka som var med i spelet. Men jag har gett info om saker som hänt till Larsson. Okej. Okay. Mm. Jättebra. Om vi fokuserar lite granna på... Klara här. Du uppger ju att cirkus 22.05, inte sant, lämnar hon polisstationen ungefär. Eller vad var du sa? 22.10. 22.10 typ. När lämnar du polisstationen? Oj. Jag måste lägga ihop allt. 22.10, om jag inte minns fel, åkte hon därifrån. Jag väntade en stund med att skicka ett sms för att jag inte fick sms av henne om att hon var hemma. Och det skickade 22.30. Så kanske 22.45, 22.50. Okej. Mm. Och då åker du... Tillsammans med husse och Leo till huset. Där Klara ska ha sagt att hon ska gå och lägga sig. Och när ni kommer dit så är hon inte där, eller? Varken bilen eller hon. Mm. Vad gör du då? Jag börjar nöja upp mig. Jag står och samtalar med Leo Block och Hussereid och försöker komma fram till vad det är som har hänt. Och i det sammanhanget då så berättar Huss att ja, men nog kanske bara vi var själv eller... Hon har gått och lagt sig någon annanstans eller liknande. Mm, mm. Och Leo säger väl i princip likadant. Mm. Är det okej om vi backar bandet lite grann? Ja. Innan vi kommer till huset. Kan du beskriva händelsen som utspelar sig på polisstationen då? När ni blir fritagna... Ni blir transporterade och ni kommer till polisstationen. Kan du berätta och redogöra punkt för punkt vad som hände då? Jag och Klara fick skjuts från Aleto till polisstationen. Eller nej. Fan, det där är luddigt. Men vi kommer till polisstationen. Uh-huh. Och vi går in på polisstationen för att jag sa till Klara att vi behöver ha någon som snackar med oss om det. Som får reda på vad det är som har hänt. Uh-huh. Och då påträffar vi bland annat husse på stationen som kommer fram och frågar först och främst Klara hur hon mår. Och vad det är som har hänt. Sen frågar han mig. Klara var inte så pratglad. Väldigt tillbaka dagen. Du säger vi. Ja. Äger det här samtalet rum då? Med alla tre parter eller har ni separerade samtal? Nej, vi stod bredvid varandra, alla tre. Okej, och det är husse som leder det, säger du? Ja, han visste ju inte vad som hade hänt vid det tillfället utan han frågade specifikt hur vi mådde och liknande. Hade han ingen kännedom att en person var hade hoppat eller blivit puttad eller vad vi nu säger där? Det kan inte jag svara på. Jag hade ingen komradio och grej som sagt. Ja, okej. Hur fick polisen alarm om att de skulle komma dit? Helikoptern som Sven flög oss i. Ja. Jag lyckades med Klaras hjälp att klämma mig igenom och klicka på SOS-knappen. Så fick de larm och kom dit. Så att ni skickade larm från helikoptern? Ja. Till polisen? Ja. Bara ett nödlarm, inget om vad det rörde sig om. Inget, de hade ingen aning om vad det rörde sig om. Okej, och då kom de i en bil? Det var två bilar, en helikopter.
Okej. Upp till berget då? Högst upp. Ja. Högst upp. Åker du och Klara samma bil därifrån? Ja, vi åkte helikopter med Marcus Larsson som släppte av oss vid Paleto. Okej. Okay. Sjukan. Okej, okay. Så ni åker helikopter ner till Paleto? Ja. Delger ni polis om att någon hoppar från berget där då? Det var det första vi gjorde när de kom fram till oss. Okej, okay. Så då bör ju Husse ha kännedom om det, eller? Jag tror inte Husse var på plats. Jag såg inte Husse det. Okej, okay, han var inte på plats där då? Nej, det tror jag inte. Ja, okej. Okay. Och vilka poliser var det som kom till berget? De jag kommer ihåg specifikt, det var Marcus Larsson och Johnny Möller. Sen var det några andra där också, men det lade jag inte märke till. Okej. Okay. Och vem delger Don de här, och vem blir delgiven att den har en hoppat? Jag skriker till Johnny Möller att han ska hjälpa oss och i samma veva informera om att Sven ska ligga ner för berget. Pilgrim var där också. Pilgrim var där. Ja, okej. Okay. Vad hände då? Marcus Larsson hjälper oss av med handfängseln. Mm. Han säger att vi inte bör vara här på platsen, så han ber oss stoppa in helikoptern och så släpper han av oss i Paleto. Okej. Okay. Så det gick rätt fort. Vi satt inte kvar och snackade. Nej. Eller sådär. I det här tillfället, är ni anmäld? Är det någon som vet att ni ska åka med Sven Ingelsson? Har ni informerat någon sen tidigare att ni skulle iväg? Nej, ingen. Varför då? Jag var ju instämplad först. Sen med tanke på att... Så att... Ja. Jaha. Nej, förlåt. Fortsätt. Jag ställde frågan bara så jag vet här. Om det var någon som visste att Klara och Johnny skulle åka med Klaras pappa. Att, men de hade inte informerat någon. Jag för mig, om jag minns rätt här nu. Att jag nämnde, det kan ha varit till Ella, för jag ringde upp henne och sa att jag kommer behöva klocka ur nu. För det har hänt en del saker med Klara. Och jag för mig att jag nämnde att Sven hade ringt mig också. Okej, okay. Så det enda du delger då, det har hänt en del grejer med Klara. Och Sven har ringt dig, var det du sa? Ja. Har Sven berättat för dig vad det gäller, varför ni ska träffas? Han sa ingenting i telefon, nej. Han sa bara att jag behöver få tag i Klara. Okej. Okay. Finns det någon, alltså du tror inte att det är, med tanke på allt som händer runt omkring er, ringer inte en varningsklocka då? Med tanke på att han låg på sjukan och egentligen vad jag trodde inte var kapabel till så mycket, så trodde jag att han behövde hjälp. Han hade blivit utskriven av någon rysk läkare, sa han, från sjukan. Han hade tidigare blivit inlagd där för diverse saker. Han saknade organ och saknade ett öga och grej. Okej, okay. Så det fanns inga indikationer på att det var något lurt här eller så? Utan det var... Nej. Okej, okay. Klaras uppfattning, delade hon den uppfattningen? Hon var i chock. Över vad? Att han var ute och gick. Jaha. Och utvecklade hon det närmare? Nej, det var mycket snack. De pratade sinsemellan varandra om att vad de har gjort tidigare. Och nu tänker jag innan ni kommer ut till platsen där. Ja, hon ringde och var skitsned på mig och sa, varför har du inte hämtat mig hemma för? Du ska vara här nu. När vi inte hade pratat om det då. Men, hon hade bara fått info om att hennes pappa hade ringt. Okej. Så att hon vet det. Och hon är arg över någonting. Ni åker. Sen så hon var arg över att jag inte var på plats när hon gick ur sängen. Okej. Men så att tillbaka till huvudfrågan då. Du har den här informationen. Du informerar inte, sa du uttryckligen till din chef att jag kliver ur tjänst för att jag ska träffa Sven Ingelsson? Visste någon att du skulle träffa just honom? Nej, jag visste inte ens att jag skulle träffa honom. Du visste inte det? Nej, jag visste att jag skulle träffa Klara, var det jag visste.
Okej, okay, så var Klara som fick kontakten med Sven först? Nej, det var jag som fick samtalet, men Klara fick infon om vart vi skulle åka. Okej, okay. Och då hade du stämplat ut innan? Jag hade stämplat ut. Okej. Okay. Så att ni åker och ja, och sen så får du då att du ska lägga av dig mobiler och allt det där. Ja. Ja, okej. Okay. Men du behåller din pistol på dig? Det gör jag. Var är pistolen nu? Är den avlämnad? De var på allt som är. Ja, det är bra. Bra. Varför lämnar du inte in ditt vapen själv efter den här händelsen? Vad menar du? Ja, det är en person som har hoppat och dött. Ja. Den där vapnen ska ju såklart då... I och med att det har varit där, på det sättet på en brottsplats, du dessutom är tjänst, ska ju omedelbart läggas av och undersökas. Okej. Okay. Är du förvånad över det? Nej, men det var väl inte min första tanke med tanke på att Nej. Jag inte gjorde någonting. Nej, det är sant. Okay, men från ert perspektiv. Vad har vapnet varit efter du har varit med om det här? Har du haft det på dig hela tiden? Nej, jag har lagt in det i skåpet. Okay. Vad är det som tyder på att när ni är här på stationen, Sven är avliden, ni har fått det muntligt. Vad är det som tyder på att det är säkert för Klara att åka iväg själv? Ja, det var väl med tanke på vad Sven sa till oss. Att han har försökt få det här i rull i 3 år och Klara inte förstått vad... Att det har varit Sven som har varit boogeyman och vi har varit blinda hit och dit. Och... Mm. Tror du på det här? Eller? Alltså så här va. Jag kände inte Sven. Det var första gången jag träffade honom. Han var jävligt skitnödig i position med tanke på att jag är gift med hans dotter. Men om ni fick höra det jag hörde när han härmade den här boogeyrösten och den lät identisk. Då bör man tänka, vet du. Mm. Fast här va, för många och herrans år sedan då när Boogeyman första gången visade sig, detta finns i polisrapporteringar, så grep man den personen som på den tiden uppvisade sig vara den så kallade Boogeyman. Han blev alltså gripen. Tror du? Ja. Så det du säger där och det jag säger där, det är att hur det låter och hur det ser ut verkar ju vara någonting som är i, som säga, för en månad sedan, tack som fan, eller tack som fan, någonting som är genomgående då i den här grupperingen, eller hur du nu vill kalla det då, va? För att enligt polisrapporterna så är ju redan Boogeyman gripen. Ja. Han är till och med i viss form död. Ja. För cirka 2 år sedan. Ja, det hörde jag. Ja. Något jävla Frankenstein och... Ja. Nej, det är så här att den så kallade Boogeyman var ju den som då har mördat till exempel då en släkting till Klara vid namn Frida Ingesson. Mm. Ja. Han satsar då och kraschat ner ett flygplan rätt ner på den här polisstationen. Där, rakt upp på trappen här faktiskt till och med. No. Med Frida då i planet. No. Så Boogeyman har ju både blivit gripen och då avliden vid 2 tidigare tillfällen. Yes. Förstår du min poäng? Jag förstår poängen. Så vad är det som just nu tyder på att detta är rätt? Eftersom polisen tror att det har varit rätt tidigare. Ja, och det finns ingenting heller som har återberättats eller avrapporterats som tyder på att det här är rätt person. Det som har avrapporterats av då dig, det är att det har framkommit massa historier om, som Klara borde ha förstått. Det skulle vem som helst som inte ens har varit där kunna säga det i Kokiopa. Det både jag och Jack letar efter här, det är vi vill ha något konkret. För att annars så har vi inte det, va? Jag förstår det, Bjocka. Ja. Det enda problemet är att jag blev indragen i det här, som sagt. Men för att jag står nära Klara. Du stod där uppe. Du påstår
att du har hört massa historier här. Nej, jo. Då har du inte, nej, jo, du har inte förstått. Det är det du har stått och sagt här. Klara borde ha förstått massa saker här. Det var det du fick höra, va, när ni stod där uppe. Ja, men han har inte berättat en historia och sen nämnt att du borde ha förstått det. Utan det enda han sa var, du borde ha förstått ord, gör du. Ja. Det Parkvall säger här är lite grann, det är att du fått höra väldigt mycket som den här Sven Inge som har sagt. Det var Parkvall säger där. Så släpp ordet till historia där. Ja, okej. Okay. Ja. Och det är det jag menar här nu, att det, du återberättar inte det som har sagts. Du återberättar endast för polisen att det har sagt saker, men inte vad som faktiskt har sagt. Och det väcker både min och Jacks oro här. Och det är då det vi menar på att det är en aktiv undanhållning som äger rum. Eftersom du inte samarbetar fullt ut. Förstår du min poäng? Jag förstår poängen. Bra. Vad har du att säga om det? Ja. Att när du står i handfängsel precis utanför, eller i närheten av ett stup och har en pistol riktad på dig. Och han står och pendlar mellan en bogey med en röst och sin röst själv. Då tänker inte jag så mycket på exakt vad det är han säger. Utan då tänker jag på hur jag ska ta mig ifrån. Och hur jag ska göra för att rädda både mig och Clara. Det var vad mina tankar var. Det förstår vi. Har full förståelse för det. Men jag har också full förståelse för faktumet att som polis och vi har dessutom ett häkte här, så har vi också en viss typ av träning och beredskap för när en sån sak händer. Om någon tar ditt tjänstevapen så är vi tränade i att hantera det. Jag har full förståelse för att det här var en situation man inte önskar för någon, va. Men vi måste hjälpa dig på något sätt att minnas vad som har sagts här. Det är vårt jobb. Men nu, en grej som jag minns svagt här, det är att han snackar något om Lia, någon morsa till H-ord. Det är en av de grejerna. Nu när vi står och diskuterar som jag kom på. Okej, och vad sa han om dem? Nej, det är det jag kommer ihåg. Alltså, han snackar något om Klaras mamma någonting. Liksom Lia. Men om det är Klaras mamma eller vem det är. Men hans fru eller vad fan det är. Okej. Okay. Svens fruga heter väl för fan inte Lia? Ja, men det är det här jag menar. Jag, alltså, det är så jävla luddigt hela grejen. Klara under den här tiden då. En samtal med Sven. Minns du någonting från vad hon säger? Alltså jag kan ju säga så här att både jag och Klara var i chock. Och jag tror definitivt att hon var i mer chock än jag. Och varken hon eller jag sa speciellt mycket. Utan vi lyssnade på vad han bad oss göra med tanke på att han riktade vapen mot oss. Ja. Och det är därför det är också väldigt viktigt att egentligen att polisen borde förhört det första som hände, va? När saker och ting är väldigt färskt. Ja. Det är därför det är ytterst viktigt av polisen att göra det direkt. Ja. Det är speciellt eftersom du var i chock, va? Ja. För minnesbilden ändras och sådär. Har du utöver husse pratat med någon om det här? Nej, det tror jag inte. Skulle det vara lättare att minnas om man åkte tillbaka till brottsplatsen? Nej, det skulle jag inte säga. Alltså en rekonstruktion av det som Parkvall säger, det är ju vad det är, va? Att det är ju någonting som kan hjälpa minnet att komma tillbaka liksom så. Jo, jag förstår, men jag tänker här just nu. Jag kommer verkligen inte på något. Alltså... Mm. Så du är inte villig att göra en rekonstruktion då? Eller vad är det du vill säga? Det är klart jag är villig till att göra det. Men jag tror inte att det kommer göra någon skillnad. Ja, så det ligger ju i ditt intresse att
vända på varenda jävla sten, prova. Alltså, med tanke på det, vart du står just nu, vad vi har presenterat för dig här, så ligger det ju bara i ditt intresse att, att genomföra det. Gör du inte det, det är ju en antydan till att du till att du inte vill vara delaktig i processen då. Där kan man ju spekulera i varför, men det är ju så det framstår för mig och Jack. Men alltså i stort sett så, oavsett vad jag kommer säga, så kommer inte misstankarna i så fall försvinna från mig. För att det var som sagt Klara, han uppgav även att Walker skulle inte ha varit här, Klara. Det var han säger. Okej, okay. Har du sagt det tidigare? Nej. Ja, precis. Så det börjar minnet komma här, sakta men säkert. Ja, men det är en sak som han säger. Det han säger, ja. Det. Du borde inte vara här. Du borde inte vara här. Det var Klara som skulle vara här, men det är vad det är nu. Vi hoppar in i bilen, åker upp till Mount Chiliad. Och sen säger han alltså, det som jag minns, det är att han talar om för Klara specifikt. Jag bara... en spelpjäs som hade hamnat på fel plats som hade kunnat dött. Då menar han dig. Exakt. Han sa inte det, utan nu menar jag alltså, vad jag tänker. Uh-huh. Och sen så säger han där hela tiden att har du inte förstått, det har gått 3 år, jag har försökt fått den här planen gå runt i 3 år, att ingen har fattat. Och innan det här då, fan, jag har ju det sparat. Jag har tillgång till en telefon här som jag kan låna. Va? Får jag låna någons telefon? Jag kan komma åt mina bilder i iCloud. Vi kan vänta det strax. Ja. Okej, men det är om vi vill. Ja, vi tar det sen. Fortsätt. Nej, men då kan jag ju inte fortsätta på det. Alltså det är viktig info för det här. Beskriv det med ord. Fortsätt utan den info. Ja, fortsätt lite utan info. Ja, han skrev någonting om att... fan, vad var det? Akta på det. Han sa något om att... Förstår du fortfarande inte? Det var till Klara som sagt, som den här personen hade smsat, och vi ingen aning om det var Sven. Men förstår du fortfarande ingenting? Det har varit rakt framför dig hela tiden liksom. Det kanske är någon du känner, det kanske är någon du älskar, det kanske är någon som är nära, det kanske är en bekant. Det var vad han talade om för en via sms. Att hon, har inte hon förstått där vem det är som är bakom där. Det här har jag för mig att hon fick efter att den här killen blev avrättad utanför polisstation. Vad han hette, John McCork, McMork, någonting. Mm. Och då indikerar ju det att det inte är Boogeyman då, det är det du säger. Den som blev avrättad här utanför verkar inte vara det, nej. Nej, och det är ju det här problematiken kommer in då, att enligt rapporterna så är det ju så här att den personen som blir avrättad här utanför är ju då en person som man då till då hund, alltså till 99% då tror på plats är den så kallade Boogeyman. Ja. Så den svarta helikoptern är där, utrustningen är där, maskeringen är där, kläderna är där, allting är där bara. Så då är ju då återigen frågan, hur kommer det sig, på vilket sätt står Sven Ingelsson utifrån alla de här andra situationerna? Vad är det som gör att vi kan lita på och polismyndigheten kan bevisa att detta är faktiskt den mannen? Ja, det är ju frågan. Ja. Det är det. Men... Ja. Och det behöver vi ju lösa. Ja. Du är den enda som har hört det här samtalet. SMS:et kommer vi ju se. Och så, men all den här informationen är ju stoppad där, och den enda andra personen som har hört det här, som fortfarande, vad vi hoppas i alla fall, är i liv, det är Ingelsson Klara. Och just nu så är ju hon försvunnen då, va? Ja. Ja. Men
Har ni kollat mobilen? Det kan inte jag svara på, utan ni får kollegor svara på som har haft med detta ärendet idag att göra då helt enkelt. Jag misstänker att Ella har gjort någonting åtminstone. Det senaste jag hörde var att det har gjorts och är i gång då. Man har nog inte hunnit titta på alla underlag än, va, utan det finns några som man tittar på. Så är det va. Men okej, okay. Så att bara om att ha haft det här nere knappt en timme så har vi ju fått fram väldigt mycket som hittills inte har varit känt för polis. Vilket är positivt för förundersökningen. Jag förstår att det här är extremt ansträngande på många sätt, men du får försöka jobba med oss här. Vi vill ju såklart finna alla skäl till att du är oskyldig, va? Också. Det är lika mycket därför vi ställer frågorna. Du vet hur vi jobbar. Men om jag får ställa en fråga. Ja. För just nu står jag här för att ni eventuellt skulle misstänka att jag har varit delaktig i det. Det vill säga att jag kanske till och med har varit bogeyman. Men inte först och främst, nej. Nej, men det är ändå en viss del. Och då tänker jag så här, om vi kan utesluta saker. Vi poliser jobbar ju med motiv. Vad skulle ni anse er för motiv att jag skulle agera på det sättet? Så här är det. Först och främst, den första och främsta anledningen där vi faktiskt har med som pekar åt dig är Klaras försvinnande. Okej, men jag har ju vittnen som säger att jag har varit på polisstation när det här ska ha skett. Fast när det här ska ha skett, säger du? Ja. Ja. Men vet du när alltså det har skett? Ja. Jag har ingen aning när det har skett. Nej, men det har ju uppenbarligen skett någonting. Men du säger att du är på stationen när det har skett. Hur vet du när det har skett? Men jag vet ju inte när det har skett. När har det skett? Så varför säger du så då? Vad menar ni? Du säger ju med egna ord. Jag har varit på polisstationen när detta har skett. Men uppenbarligen eftersom att vi... Hur vet du, Walker, hur vet du tidpunkten när det här med alternativ Klaras försvinnande, alternativ död har skett? Ja, det är väl bara bolla med tider. Jag var på polisstation 22.10, umgicks med husse under hela tiden tills jag åker hem och vi inte hittar Klara hemma. Då kan man ju räkna ut att under den här tiden så har ju det här skett. Så enligt dig då, så mellan 22.10 till 22.45 så är du övertygad om att Klaras försvinnande äger rum? Nej, jag är inte övertygad, men jag kan ju anta saker. Det du precis sa, Walker, rent polisiärt förhör, var att du precis blåade dig själv. Skulle vi spela upp det här förhöret i en rättegång nu med exakta ord när du var det, Walker, då hade du med största sannolikhet så åkt dit. Ja, okej. Tipset är ju nu då att du lägger alla korten på bordet. Tid, plats, vad hon är. För det är en människa vi pratar om här som vi behöver hitta. Alltså, Bjucka. Jag var gift med Klara, är du med? Walker. Ja. Vill du veta en sak? Har du hört talas om O.J. Simpson-fallet? Länge sedan, ja. Ja. Har du läst någonting kring det där och så? Inte mycket. Nej. Vet du vad en av de största grejerna som gjorde att han blev skäligen misstänkt var? Nej. Det var när polisen ringer till honom och berättar att hans exfru har hittats död. Vet du vad han säger då? Vadå? Åh gud, jag kommer direkt. Vet du vad felaktigheten är det i mänsklig psykologi? Nej. Varför frågar han inte hur? För att det tyder på att han redan vet. Och han vet vart hon är. Han säger att han ska dit direkt. Ja. Ja. Så det du precis sa, det var att du
indikerade på att du visste när det här ska ägt rum. Kan inte du berätta med dina egna ord då hur du får fram det, Jack, med det jag sa? Okej, kan du förklara för Walker vad det var han precis sa? Ja, dra väldigt specifikt här nu, Bjuka, exakt vad jag sa till mig. Ja, det behöver inte vara mer specifikt än att du sa att du var på polisstationen när det här ska ha skett. Ja, bara de ord jag använde, Bjuka. Ja, men vänta nu, Jack. Det var det. Ja. Ja, vill okay. du göra tillägg till det, eller? Du är fortfarande under förhållanden här. Jag så att om du hör felaktigheter när jag... För jag har inte det skriftliga protokollet framför mig. Men det är kort och gott så var det ju det du sa. Sen om jag... Men protokollet får ju avgöra sen om du vill ta ställning till att det ordagrant var det. Det har ju vi på inspelningen. Men så du kan ju få svara på då. Är du jakande eller nekande till att det var det du sa? Jag nekar till det. Okej. Vill du återberätta vad det var du sa då? Om vi bara tittar på vad det ordagrant ska ha sagt i rummet tidigare. Men det var det jag frågade dig. Av vilken anledning? För att ni började misstänka att jag visste när det här skulle ha skett. Ja, men det vill säga att jag har gjort det. Ja. Det är det du indikerar när du svarar som du gör. Ja. Du tycker inte det? Nej, det gör jag inte. Kan du förklara varför du inte tycker det? För att som sagt, vi står på station. Jag åker hem. Hittar inte Klara eller bilen. Då misstänker jag att under de här timmarna så har ju det här hänt. Med tanke på att hon inte är här nu. Och vad är det exakt som har hänt? Det vet ju inte jag. Jag har ingen aning. Nej. Förstår du att det är skillnad på ordval, Walker? Ja, det förstår jag. Ja. Du säger det, men du uppvisar liksom inte riktigt det. Nej. Som sagt, Walker. Det är så det fungerar, va? Mm. Men du kan väl inte bortse från vad jag frågade er. Vad skulle ni anse ett motiv från min sida att jag skulle skada Klara? Vi har fått in rapporter av att hon har slått dig. Ja. Vi kan ju prata lite om det, kan vi göra. Kan du berätta vad det är Jack refererar till här? Ja. Varsågod. Du kan med egna ord då beskriva det här. Ja. Klaras våld mot dig då, om vi säger så. Det har väl ni nedskrivet eller vadå? Du kan i det här förhöret. Okej. Okay. Hon skulle slå till Ella en gång när vi var utanför vårt motellrum och hon åkte Anita med sen. Mm. Ja. Hon hade slått dig utöver den här händelsen, eller? Det har hänt ett flertal gånger, men då har du inte varit med flit. Nej. Flertal gånger? Hon har snubblat, kommit åt mig och grejer, ja. Hon har slått dig flertal gånger när det inte är med flit? Ja. Intressant. Bråkar ni ofta? Nej, inte överdrivet skulle jag säga. Men nu har vi ju ingen referensram till vad som är överdrivet och underdrivet. Kan du redogöra för hur många gånger ni bråkar på en vecka respektive en månad och i synnerhet senaste månaden? Ja. 30 dagar kanske. Ja, det är så många dagar på i november. Men kan du, hur många av de 30 dagarna i november har ni bråkat?
Det vet ju inte jag. Jag skriver ju inte upp hur många gånger vi har bråkat. Nej, men du har möjlighet här att med god morgon, alltså med stor översyn eller med stort överseende indikera på ungefär hur många gånger ni grälar eller har stora bråk. Stora bråk har nästan aldrig skett. Det kan ha varit en gång. När var det jag senaste? Kan inte ens... ja, ingen aning. Ja, var det inom en månad sen? Nej, det var det inte. Aha, okay. Vad är det ni grälar om ni grälar? Ja. Ja, att jag har stått och pratat med någon kvinna. Du har stått och pratat med en kvinna. Och då, hur reagerar Klara då? Ja, hon blev hysterisk. Okej. Okay. Och du tycker att det är inte... Du säger att hon är... ena sidan är hon hysterisk. Men å andra sidan så kan du inte minnas när ni hade ett stort bråk senast. Nej, så här är det. Klara hade ju en ganska... Hon var ju rätt svartsjuk av sig. Jaha. Uh-huh. Och det, jag gillade ändå det med tanke på att... Då betyder det att hon ville vara med mig. Var du med? Det betyder väl att hon är jävligt osäker, men ja, absolut. Ja, det kan det vara också. Men jag hade inget problem med det i alla fall. Nej. Så sett. Men det var väl om jag stod och... Ja, hon... Hon raderade ju... Ja, hon gick in på min Facebook och tog bort massa kvinnliga... Bolar och grejer. Hade Klara några förbindelser som du störde dig på? Och förbindelse, och då menar jag då relationer till personer av det motsatta könet till hennes egna då. Ja, det hade jag. Hon hade det? Nej, jag hade det. Du hade, ja, men hade, nu frågar jag om Klara hade några förbindelser som du kan ha varit upprörd på. Förekom det några sådana? Ja. Kan du berätta om dem? Frank Larsson. Okej, okay. Kan du berätta om den relationen och hur den påverkade dig? Ja, de har väl nuppat på varandra här och var. Vart den satte med hade de haft sex med varandra, vet du. Ja, men har det skett under tiden ni varit tillsammans? Nej, då hoppas jag verkligen inte. Nu blir du upprörd. Ja. Oj, det var nog en punkt där. Ja. Tror du att om du bara går till dig själv, alltså vi... Du är lite säker på Klara, men litar till henne på 100%. Ja, nu skulle jag säga att jag... Skulle du säga? Okej, okay. Ja, det gör jag. Okej. Okay. Fanns det några andra män än den här Frank? Nej. Nej. Kollegor? Det var hennes arbetsplats? Nej. Hon jobbade ju på sjukan, men hon fick sparken sen. Ja. Så att... Klara, det enda problemet du hade med Klara, det var att hon blev hysterisk när du pratade med andra kvinnor. Har jag förstått det rätt? Eller fanns det Nej, någonting? Jag har inte haft problem med det. Du frågade hur hon reagerade och du svarade hur hon reagerade. Ja, okej. Okay. Finns det något annat kring er relation som har varit ansträngande? Någonting som du har haft... jobbigt kring med Klara. Jag får bara flyga in innan du svarar på den frågan där. Bara snabbt där. Ja. Du uppger att du inte hade något problem med att hon var svartsjuk. Inte sant? Ja. Hade hon problem med att du var det? Vi har aldrig pratat om det så det kan vi inte svara på så. Men nej, det skulle jag inte säga. Okej. Okay. Ja. Det kändes som att hon blev lite likadan, att hon tyckte om när jag var. Om jag nu sa ifrån om något eller så. Vad sa du ifrån om? Mm. Ja. Klara brydde sig om Frank väldigt mycket, så hon bjöd hem honom på korv. Provsmakning av korvar hemma hos oss. Okej, när var det? Ja, bara ett tag sedan. Hur länge sedan då?
två, en vecka sen, en och en halv kanske. Så för en vecka, eller, ja. Så för en vecka sen, då bjuder Klara hem en man till er. Vars du har vetskap om att de har legat på idkat samlag på var och varannan plats då. Det är så, det jag förstår. Vad gör du i det läget och vad känner du i din kropp? Ja, inget speciellt. Jag var som vanligt. Det är som vanligt? Ja. Och du tycker att jag och Klara diskuterade väldigt ofta med varandra och jag försökte få fram till henne att Klara, jag vill inte vara med någon annan än dig. Förklara för mig. Ja, men nu pratar vi inte om det. Nej. Nu pratar vi om det läget att hon bjuder hem, hon har ju onekligen då. Först, jag kan inte förstå hur du var. Men det var ju det jag ville komma fram till. Ja, okej, fortsätt då. Att jag, det där spelade ingen roll för mig, för att jag och Klara hade haft diskussion om det här tidigare. Där jag inte ville vara med någon annan och hon inte ville vara med någon annan. Därför var inte jag orolig över de här sakerna. Men om vi backar tillbaka bandet där bara lite grann nu när vi fortsätter framåt där. Ja. Du uppger ju den första sekvensen som när hon ska ha slagit dig då av misstag. Sen ska du då skett flertal gånger efteråt, säger du. Men du säger att misstag har att göra med att hon skulle slå Ella, säger du. Ja. Kan du förklara varför hon skulle slå Ella? Ja, det var ett bra tag sen, så jag kommer inte ihåg det. Men jag vet att jag stod i vägen i alla fall. Okej. Jag har ju fått information om att hon ska ha spårat din telefon. Hon ska ha raderat mail från din jobbmail. Hon ska ha GPS-fuckat din bil. Någonting som du känner igen? Ja, det gör jag. Och detta fick dig till att känna samma sak som det övriga beteendet då, eller? Nej, hur reagerar du på detta? Inte. Jag blev chockad. Ja, och mer? Ja, det var väl det. Jag blev chockad. Sa du någonting till henne när du fick detta till dig, eller hur reagerar du? Jag frågade varför hon ville göra det. Och då svarade hon... Att hon ville veta så att jag var säker, okej. Okay. Du köpte den förklaringen och du accepterade den? Ja. Okay. Jag kände att om det ska kunna vara ett bevis på att jag inte har på att fiffla med någonting så kan det vara så. Men ursäkta innan du fortsätter den. Du påstår ju då som sagt då att hon ska ha slagit där jag misstag när hon försökte slå Ella, inte sant? Ja. Enligt rapporter, när du kommer till jobbet dagen efter den händelsen så kommer du till jobbet med två blåtiror. Vilket bör ju då indikera att från det att ni då ska gå och lägga er där tills det att du vaknar upp till jobbet dagen efter så ska ju hon då slagit på dig igen då. Nej, det stämmer inte. Okej, okay. Ja, förklara. Ja, jag ramlade in i dörrkarmen. Oj. Okej. Klassiken. Ja. Jag tror att jag förstår i alla fall vad Jack är inne på här. Det finns ju någonting som kallas för nu, det du gör i det där läget, du har ju precis försvarat henne. Du har gett hennes grova integritets intrång. Har ju du gett legitimitet genom att säga att det här var ju bra för att då kunde du bevisa att du inte hade fifflat, va? Samtidigt, du försvarar de här extrema övergreppen på din personliga integritet, gör du. Ett annat exempel här som Jack lägger fram är ju blåtiorna som du förklarar med att du bor med någon som har misshandlat dig. Men du förklarar blåtyrna som en... att du har ramlat, va? Det här är ju alla klassiska svar från någon som är... samma typ av kvinnor som blir misshandlade av sina män. Som,
som ändå står under förut att försvara dem. Eller då inte vågar tala. Ja. Precis. Det jag undrar också egentligen som tillägg till detta, Walker, är ju, du ska ha fått två blå tiror och du säger att du har ramlat in i dörrkarmen, säger du. Mm. Har du liksom studsat tillbaka med huvudet då som en studsboll en gång till då, slagit i ett gång till då, eller? Kan du förklara en blå tira på våra öga då? Ja, som du sa, när hon skulle slå till Ella så råkade hon slå till mig. Och dagen efter kom jag med två blå tira istället för en. Och det var under det tillfället. Enligt rapporter så ska ju inte den första blå tiran ha tillkommit vid det första slaget. Nej. Nej. Vem är som har skrivit den rapporten? Nej, det spelar ingen roll. Nej, okej. Okay. Men är det det du säger ska hända? Den första blåtiran kommer vid den, ja då, inte då, smällen då som hon inte ville ge till dig utan till Ella då helt enkelt, eller? Och sen den andra vid dörrkammen då? Ja. Mm. Okej. Okay. Ja. Är du en hemlyst person, Johnny? Har du... Nej. Så lägger man bara upp allt här? Om vi hade haft en whiteboard-tavla här inne och bara, vi bara ritar upp alla de här trakasserierna och integritetsövergreppen, misshandeln och allt där. Du frågade oss vad det som tyder på att eller finns det något, vad skulle jag ha för motiv att då göra någonting mot Klara? Nu när vi har haft det här samtalet här, det som framkommit, är det inte ganska tydligt? Och då undrar jag då, vad är din inställning till det som vi precis har kommit fram till här i konsensus? Ja, jag vet inte. För nu har vi ju lagt ut det på bordet, nu har vi det på bordet här. Nu har vi en mängd olika historier, Johnny, va? Ja. Och vi har en kvinna som är försvunnen. Kvinnans far är avliden. Det enda vittnet som har sett det här är försvunnet. Den andra personen står här. Han är dessutom utsatt för grova övergrepp. Både psykiskt och fysiskt. Och där har du ditt motiv. Ja. Ja. Och det är därför du står där i de kläderna. Så har vi fått svar på det också. Vi tar en paus i 2 minuter så får John vädra sina tankar lite, eller ska vi köra på? Vill du ta en liten break i Åker, eller? Ja. Ja, då gör vi det. Vi kommer lämna dörren låst, men du får väl... det finns folk bakom glas här, så att det är någonting... Ja. Ja. Ja, jag har än så länge 3 sidor anteckningar så att allting finns nedskrivet i alla fall. Ja, det är bra. Det kan vi behöva så. Det kan vi jobba. Vissa stycken är mer eller mindre ordagranna. Ja, då har vi, som sagt, vi har ju ett uppenbart motiv. Ja. Han är också den sista som ska ha sett henne. Ja. Och så har du statistiken. Det är liksom de 3 punkterna som du behöver för att häkta en person. Ja, det är det. Nu återstår bara en kropp. Levande eller icke levande då. Så att det behöver ju till ett extremt intensivt sökarbete nu. För att påträffa henne då. Hur många timmar har det gått? Det är 10 minus ute om hon skulle... Alltså, är det havet... Uppskattningsvis 25 timmar. Ja, okej. Okay, ja. Alltså det skulle nog vara mer alltså, för detta hände väl inte igår som jag tog det, eller var detta igår? Jo, det var igår. Ja, det var igår. Då är det alltså ungefär 24 timmar har personen varit försvunnen.
Cirkus. Ja, precis. Och dykare har sökt på platsen. Om hon inte skulle vara i havet och skulle vara ute, så finns det fortfarande goda möjligheter till att vi hittar henne. Har du överhuvudtaget ens sökt igenom huset? Vi behöver göra husrannsakan på deras gemensamma bostad, skyddsboendet och eventuella motellrum per omedelbart egentligen då. Vi behöver ombesöka, så det kan vara enligt jag. Vill ni att jag sticker iväg och samordnar det? Ja, vi behöver också kartlägga vart alla deras bilar är. Lyssna nu då. Alla deras bilar, vi behöver se. Vi behöver ha alla deras nycklar, gemensamma, icke-gemensamma, och träda på. Står några bilar i garaget eller någon ute på vift, va? Men ska vi ta det som nästa steg? Bara rensa på alla nycklar? Ja, det kan du med gott samvete plocka till förundersökningen. Notera det bara att vi det... har... Nu är det ju så här att innan vi påbörjade det här så sa vi lite grann att vi skulle göra lite där för att se om vi kunde pressa honom lite grann. Ja. No. Men ja, vi har ju fått reda på information här nu som jag sa, va. De tre kriterierna som behövs för att hålla honom häktad har ju han uppfyllt genom sina berättelser där inne. Ja, det är inga konstigheter. Nej. Så egentligen kan vi klippa där och samla mer bevis innan vi hör honom nästa gång om vi vill det, va. Ja. Det är antingen det, eller så sätter vi... Antingen så håller vi honom häktad här tills imorgon. No. Eller så, som sagt, polismyndigheten har ju fått tillgång till fotbojor, så... Ja. Ja, problemet är ju då om han har anstiftat det här, va? Och får kontakter som kan försvåra brottet på utsidan. Ja. Undanröjning av kroppen med mera. Ja, men då har vi ju en fotboja på honom. Ja, jag vill ju liksom spåra vart han har varit. Ja. Jo. Det är kommunikationen jag främst är orolig för. Att han skulle kunna styra en eventuellt gärningsperson. Ska vi hålla honom häktad där tills imorgon, Jolle? Jag skulle säga att det finns goda skäl till att göra det. Men jag har möjlighet att fortsätta det här imorgon nämligen, så det är inga problem. Ja, jag med. Det är inga bekymmer. Ja. Vi kör på. Finns också tillgänglig. Ja. Eller? Men inte, säger hon något eller? Nej, jag tror inte det. Jag vet inte. Men vi har några saker vi behöver göra fram till nästa förstillfälle. Det är det viktiga här, va? Vi behöver lägga pusslet på all kommunikation från telekom. Kartlägga alla personer på Klaras jobb som kanske vet någonting. Vi behöver höra den här Frank Larsson. Så vi har några saker. Han sitter ju inspärrad på 15 år. Ja, okej, då vet vi vart han är i alla fall. Ja, det lär vi veta. Ja, men så att de där sakerna skulle vi kanske kunna ordna fram gärna innan vi tar upp förhör med han i händer, så vi kan se om det finns några som vet någonting kring de här sakerna. Det jag vet är att Klaras absolut närmsta vän är Zelda, som är misstänkt död. Zeldas partner är Adam Stone, som också ligger på dödsbädden. Misstänkt död, vad betyder det? Vi har inte hittat kroppen. Så, och hur länge har kroppen varit borta då? Ett tag, vi diskuterade det här tidigare om vi ska konstatera henne som dödsförklarad eller inte, men vi kommer aldrig fram till något. Kan inte göra det. Men vad är det som har gjort att hon är misstänkt död och inte misstänkt försvunnen? Det som har berättats från händelsen. Nu är inte jag rätt person att prata mer om. Nej. Men jag fick ett samtal från Bengt Fredriksson på sjukvården, som att jag är Adam Stones ICE-kontakt. Som inledde samtalet med att berätta att Zelda ska vara död till följd av någon händelse. Men vi dödsförklarar inte någon. Alltså det ska gå ganska lång tid innan vi gör det. Jo, I know. Ett år. Ja. Ja, vi avvaktar lite med det. Men vi kollar upp det där. Jag tror vi har rätt mycket koll på vad vi behöver göra här nu. Och förhoppningsvis så dyker vi bara Klara upp här helt enkelt. Och då, så fort vi får ta på henne, så släpper vi honom där inne. Ja, men jag ska hämta min väska, så hämtar jag. Fast egentligen, vi gör det när Klara har fått haft ett oberoende förhör utan att Johnny Walker berättar någonting om vad som hänt här. Ja, korrekt. Gör vi. Jag håller med om. Ja. Så fort hon dyker upp, så ska hon höras omedelbart. Både om försvinnandet. Ja. Men också även då det sista skedet, samma med Sven Ingesson då, som åker upp. Och släpps han, så får vi lägga ett yppande förbud där.
kring hela alltihop. Ja, nej, men då går vi in och medlar Walker beslutet. Det gör vi. Bra. Ja. Tar du hand om Sander där? Du tar hand om alla grejer om... Ja, självklart. Jag drar igång med nycklarna igen. Ja, jag ska inte glömma en telefon. Nej, jag har koll på dig. Peka. Inga peka. Jävla... Ja. Lite att matdricka det till oss. Bra. Men vill att jag drar i kontaktnätet också? För där tror jag faktiskt att Markus Larsson kan vara till mer hjälp faktiskt. Ja, men han letar efter Boogeyman. Vi letar efter Klaras. Någon av de andra tidigare UU/Noah-folket då? Gör så här, ta det där du. Behöver du hjälp, ta in någon av dem. Men led det där du. Jag tänker mest att jag har absolut ingen information om det mer än Zelda egentligen. För att jag tror att Zelda är den enda vännen Klara har. Då tar du reda på det. Ja. Jag kan försöka dra i det. Jag vet att, att det kan bli svårt, men jag provar. Ja, det låter bra. Annars så får du lägga över det. Vad händer här nu då? Tog ni ingen... Hallå, stopp här. Vad är det som händer? Jag knaprar maten. Vi tog lite och käkade bara. Vad fan? Var det min mat då? Men du viker ju precis innan vi gick ner hit. Någon mat då får du vara på. Ja, men vad fan? Jag är... Vi kan inte höja skatten med 2% i landet. Ja, men ska det vara så här att bara några får äta? Det där är ju förskräckligt alltså. Nu blir jag fan arg. Alltså, här har man stått hela jävla dagen och... vet du varje ord är ungefär 0, Parkvall. Ja. Det finns mat för dig att hämta på samma ställe som alla andra. Du kan ta det om några minuter. Ja. Du dör inte på några minuter. Helvete. Du skärp till dig. Ja, jag kan väl tända en cigarett i alla fall och får man röka lite jävla engelska. Så då, Walker. Så här kommer det gå till. Ja. Du är just nu då skäligen misstänkt för försvinnandet på Klara Ingelsson Walker och kommer därefter att häktas till Simon. Baserat på de misstankarna. Med detta så kommer vi att ta dina nycklar och gå igenom det här skyddsboendet. Vi kommer gå igenom hus. Vi kommer även gå igenom gemensamma motellrum. Och så diverse då. Ja, har du några frågor, Walker? Ja. Nej, det har inte. Just det. Det var bra. Oj. Ingenting? Nej, det har inte. Nej. Du kan om du vet vart hon är, så är det nu du säger det. Det har gått 24 timmar, det är 10 minus ute. Jukka, du... kan gå ut och leta efter henne. Lika väl som jag vill göra det. Ja, tror mig, vi vill hitta henne lika mycket som det känns inte som det. Det gör inte det. Nej, men sluta känna och börja tänka. Om du har en konflikt mellan hjärnan och hjärtat så lyssna på din hjärna. Det brukar bli bättre. Ja. Men det är inte alla hjärnor som är tränade. Ska vi ta ut henne så vi kan komma en steg närmare maten? Fan alltså, jag står ju hungrig ihjäl här. Vi håller på att söka efter Klara just nu. Och anledningen till varför vi vill gå igenom de här ställena och åka, det är ju för att vi vill försöka hitta något spår för att hitta henne. Inte för att sätta dit dig. Nej, det får jag som nu. Ja, vi jobbar ju för att friskriva dig från det här. Men du får väl inse det efteråt kanske. Ja. Är du klara? Ja, ta hans nycklar då så vi kan... Ja. Folker, ställ mot väggen här. Jag kommer söka igenom det och ta nycklarna. Bra. Då kan du ställa mot väggen så kommer jag söka igenom och leta efter eventuella andra nycklar. Ja. Upp med händerna. Alla behandlas lika, Åke, va? Förstår du? Lika behandlingsprincipen. Problemet är att jag har jobbat här i ett år nu.
Men ju, ger det dig liksom vissa rättigheter som alla andra inte har, eller? Det gör tyvärr inte det, Åker. Jag vet att vissa poliser vill tro att det gör det, men det gör inte det. Ett år är ingenting. Nu snackar med en som har varit i polisen sedan 85. När jag har fått en guldklocka, då kan vi börja prata. Mm. Ja. Ta ner händerna. Fram till dess är man ett grodängel. Jag tänker, innan vi lämnar rummet. Det är ju två nycklar till Steiner. Med märket Steiner på. Vart har du de bilarna? Bergen. Båda två? Jag tror det. Ja. Det är inte mina fordon. Ditt tjänstevapen hade ju avlossats sen du lämnade in det. Eller sen det tog, eller mellan den här händelsen och så. Nej. Eller rättare sagt, det är tre stycken Steiner-nycklar. Så alla tre likadana bilar står på bergen. Ingen aning. Får kolla. Sen ser det ut som någon form av cykelnyckel. Ja, det är polisens. Vart har du den här cykeln? Det är polisens. Så den står väl förmodligen här, misstänker jag. Ja. Absolut. Vilket motellrumsnummer bor Carl Ingelsson i? Men för fan, jag kan inte numret, men jag vet vilken dörr. Spicy allt det blev. Man kom in på motellet, första trappan upp på vänstra delen. Och dörr nummer två, från vänster till höger. Vilket dörrnummer bor du i, Johnny Walker? 6. När bodde ni senast i ert så kallade safe house? Ja, det var ju, det har varit i 2 veckor nu. Men senast var väl i förrgår. Bra. Jag har allt jag behöver. Ni kan ta honom till häktesällan. Ja, Åker, vi kommer ju tala om handfängsel, så att, ja. Nej. Tack ska ni ha nu. Det är kul som fan att köra. Ja, det här är det som jag tycker är så jävla kul i GTA RP, alltså. Ja. Bara vända in och ut på någon så här liksom. Ha? Alltså, och vi bara drar, gör det nej, värsta. Tänk bara av det liksom. Det är så jävla kul. Ta bara någon här. Bara bli irriterad. Ja. Du blir irriterad för. Nej, det är inget. Ta den här. Ja. Ja, kör vi. Ja, vill du ha någon tidning, någon extra kudde? Någonting gött att tugga på kanske? PS5, Spider-Man. 2 kontroller. Ja. Vi kommer inte montera upp en TV och PlayStation 5 och Spider-Man, är du 12 år gammal, Walker, eller? Snälla, det är Spider-Man, ja. Men för helvete. Finns det en anledning till att du väljer just Spider-Man? Ja. Mycket tak och sånt, va? Ja, men snälla, Bjucka. Ja, och bara gurgla när du snackar. Bra inspirationskännande. Ja. Så tar han en hjälte okay. Som gör som Boogeyman liksom. Ja, nej. Du kan ta en cig. Tar du en cig? Ja. Jag har ett paket så kameler här. Som... Knäppa den här jävligt. Vanilj tror jag. Blandat med jordgubb. Lite andra grejer här också. Märker du det? Så fort han hamnade bakom cellen så började han uppföra sig som alla andra kriminella som hamnade. Ja, precis. Ska vara jobbig på andra sidan av dörren där. Ja, frågan om vi ska sätta in en sällskapskriminell till han här. Som nej, kan... Eller så gör vi bara som vi gör med alla andra. Ja. Släcker lyset. Det är läggdags nu. Åker, hit grejerna. Vilka grejer? Men du kan inte sitta där inne med massa jävla dricka och grejer. Det fattar du med. Ja, men snälla, alltså... Frukost serveras klockan 6:30 imorgon bitti. Åker, är grejerna.
Ja, Siggen har ju gett ett tillstånd. Det brukar inte stå där inne med en massa jävla dräck. Alltså, jag kan säga så här. Lyssna här nu. Norpa bjucka de här grejerna nu. Jag, kör. Jag kliver in nu. Vad är det för någonting här? Nu får jag se här. Jag tar hand om. Det är milkshaker. Milkshaken kan jag ta hand om. Det är pizza. Han ska inte röra de här grejerna. Ja, Jack. Nej. Den där lilla Men mackan kan du få behålla. Den tror jag. Ja, men ge hit mackan. Pizzakartong. Vad var det för pizza då? Margarita med majs. Margarita med... Var det någonting mer på den än bara... Det Margarita där, så... med majs? Majs. Är du vegan eller? Men snäll. Nej, det är margarita med majs. Varför skulle det... Alltså, majs, det spannmål serverar mig för fan. Okej. Okay. Spannmål? Är du en kovåker? Alltså, grabbar. Ja. Och Bjucka bara står och flåsa mig i nillet där. Men vad har han flåsar alla i nillet. Hade han någon mer? Globen var i Stockholm. Ja, det är Sol, han blev kriminell direkt. Ja, precis. Det... Har du... Nej, ja. Faktiskt, jag skämtar. Du har varit på mig så här mycket nu. Jag har väl fan inte varit på dig någonting. Ska vi bara behandla honom som alla andra? Han är som alla andra. Men när han vänta stod, men jag skämtar ju bara. Men vad fan menar du nu? Du anklagar. Har jag varit på dig, menar du? Vad fan menar du? Vad gör du nu, Jack? Nej, jag förbereder mig. Du vet hur det fungerar, Åker. Du för dig som de andra aserna så kommer du behandlas som de andra aserna. Men alltså, du för dig som dem. Ja, men jag skämtar. Står läst in i cellen och håller på att jobba dig med massa jävla grejer. Nej, jag står här, vet du. Ja, det är bra. Ja. Du kan dra ner den. Kolla, nu gör han som de andra också och säger så här, du tar ner, alltså när de kriminella kommer fram och säger, ta ner betongen. Det är som, varför skulle vi göra det? Men, självklart, jag som polis kommer självklart avväpna mig själv bara för att du säger det. Ja, Men okej, jag har ett hot, menar du? Va? Alltså hotar jag, eller vadå? Nej, det är bara lite ohörsamhet mot ordningsmakten. Invändningar mot ordningsmakten. Till föga förvånande, men olämpligt beteende från en polisman skulle jag säga. Åker. Ja. Som sagt, detta är polisarbete. Ja. Och så länge du vet att du är oskyldig så är detta inga problem. Utan då är du förmodligen ute här efter en kväll i den här cellen. Ja. Se det här som en bra grej, va? Nu har du upplevt det som alla andra som hamnar där bakom upplever. Nu kan du relatera, nu kan du förstå. Det gör det till en bättre polis i slutändan. Ja, och det Jack säger är att han tror att det finns hopp för att du ska bli en bättre polis. Ja, då hör Jack hur han håller på. Ja, men det är Palfa, han är idiot. Det är bara att vara en gammal surgubbe. Nej, ja, det är väl fan inte alls. Det där är ju bara så här allmänna omdömen som att man är en sur gubbe. Det har fan ingenting med saken ni gör. Det behövs sådana med i kåren med. Det behövs, det behövs en av varje. Behövs det. Ja, men det håller jag med. Ja, precis. Det är därför vi har kvar dig som är smurfen. Ja, och då så var det så gott åker så hörs vi imorgon, vet du. Ja, som sagt, missa inte frukosten för det är lång tid innan efter lunchmackan kommer där. Och så har vi lagt in att du har tvättjänst. Så att klockan... för att du ser, det är ganska tomt här, va? Och alla lakan från... Vänta här. Jag har redan haft det där en gång. Ja, men vi hade... det är bara alla lakan från de kriminella som har sovit här behöver tvätta. Så du ska efter frukosten 6.30 ska du ha tvättjänst imorgon klockan 7.10. Så att... Just det, det skulle du ha. Men det är ingen fara, det går bra. Det är bra tvättmaskiner förutom att den är trasig så det blir lite handtvätt. Men det är inga problem. Ja. Bra då, ja. Men lycka till nu då. Och sen så pratar vi mer imorgon då. Och där lär vi ju veta om allt går till helvete för eller om det går bra. Det kommer gå för jävla bra detta år. Jag tror på dig som sagt. Kom ihåg vad jag sa i anställningsintervju. Ja. Bra. Jag tror du är på Sven Ingelsson också i och för sig. Och det är Ja.
Ja, men det är kul som fan, alltså de här grejerna att trycka på lite alltså. Och ja, det... Nej, nu är jag färdig för idag, Parfall. Ja, nej, nu får det fan räcka.